Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset. Betting online och i butik. Nära honom. Så att vi kunde typ se. Vi rullar då. Jaha, är vi igång? Varför sa du ingenting? Nej, jag sa inte igång. Jaha, god morgon. God morgon Oliver. God morgon Otto. God morgon. God morgon Robin. God morgon kompis. Och god morgon ni som tittar. Det här är fotbollsmorgon. Det är den 20 juni, vecka 25 och det är tisdag. Lilltorsdag. Vad sa du att? Lilltorsdag. Ja, det är ju det. Det blir ju det. Och vad blir måndag? Det blir alltså lillördag, eller hur? Lillonsdag. Jaha, du tänker så. För onsdag är ju det lördag. Ja. Den är tagen. Ja, jag fattar. Men vilka jävla program vi har framför oss. Som vanligt, så är det på sig. Ja. Herre min jösses. Det är ju Le Big Bird kommer hit. Jajamän. Mm-hmm. Ljudmusik. Ljudmusik. Nadja Kandil. Ja. Ja, hon ska hit och prata om tröjor. Precis, vi har isolerat studion med allsvenska plagg. Ja. Och det är, får jag ändå säga, väldigt mycket snygga tröjor just det här året. Mm. Så det är många lag som fick till sina design, tröjdesigner. Tycker du, ja. Men experten ska ju få se skrivet också. Mm. Mm. Justus Hogbeck. Ja. Ska vi prata med. Kul, vad kul. Vi ska prata med Marcelo Fernandez. Underbart. Ja. Och sen så Axel och Jesper. Goda vänner till oss. Mm-hmm. För att inte säga kollegor. Mm-hmm. Uh-huh. De ska vi också prata med. För de är i Wien. Mm. Och ska ju liksom vara där under matchen ikväll. Och vi ska prata upp kvällens match. Mm. Österrike-Sverige. Tillsammans med dem. Är de till bredden fylld med vin? Ja. Ja, bra. Mm. Så drick min vän. Drick sol och doft. Ty dagen den är din. Ja, så kan det vara. Jag heter alltså David Fjäll och inte bara bra på att sjunga. Nej. Utan ska försöka hålla ihop det här programmet också. Mm-hmm. Innan vi går in på någonting annat. Vad är din relation till surfing? Att det var svårt när man, i början när det kom. För att man fick inte lyfta luren samtidigt. Man kunde bryta hela ens. Om man höll på att ladda ner till exempel ett klipp från parlamentet. Mm. Så räckte det med att mamma inte hade koll på att man gjorde det. Så då lyfte hon luren för att ringa sin kompis Monica. Modemet. Precis. Mm. Så då bröts ju nedladdningen. Och man kanske hade laddat ner i dygn. Så då fick man lite svagare relation till sin mor. Så, på så det är väl min relation till surfing. Att det var lite det var knepigt i början, men nu tar man det för givet. Du är så mycket en människa utav 00-talet och framåt. Mm. Därför att när jag pratar surfing så tänker du modem och nedladdning. Mm-hmm. Medan jag som är född något eller något år före dig tänker på vågsurfing. Ja, just det. Ja. För att idag är det internationella surfdagen. Mm. Vad kul! Jaha. Där jag vet att Otto och Oliver som jobbar här, deras relation är ju att de, när de var ute och reste, så vågar de inte riktigt surfa. Nej. Men med Otto med sin respektive och Oliver med jakten på en respektive sprang runt och på Bali och försökte hitta någon blivande fru. Hej, okej, vad härligt, vad härligt. Det är två, det är två deras män med salta lockar. Ja. Så jag förstår, jag kan se det här framför mig. Ja, så det är deras relation. Ja. Om man vill lyckas inom fotbollen så brukar man säga så här. Var född första halvan på året. Mm. Vi är snart i brytpunkten där. Ja, just det, just det. Och om man ska lyckas med fotboll så är just idag, den 20 juni, ganska bra på att bli född på. Ja, det låter ju sent, men om du säger det så tror jag dig. Mm-hmm. Samir Nasri. Ja. 36 bast. Grattis. Frank Lampard, 45 år. Belletti, 46 år. Just alla det. Är födda idag. God morgon, Mygga. Tjena. Tjena. Och Özgürjen. Ja. Ja. Kurdernas Maradona. Det får inte stämma. Det är, att det är det bästa de har skrapat fram. Jag tror att det är det. Ja, då är det bara det. Mm. Fyller år då. 48 år. Alltså de andra kan man ju liksom så här. Ja, ja, visst det är härligt. Frank Lampard är liksom en ikon på något. Kan jag inte
Kurd Hamrin eller något. Det är väl ledigt. Men Östnöjen vill jag ändå skicka ett stort jävla grattis på din 48-årsdag. Mm. Han har ju alltid sett ut att vara den här åldern. Alltså han, det kommer ju inte hända någonting. Mm. Nej, det har inte hänt någonting på 15 år. Eller hur? Han är den här åldern. Och kommer antagligen vara det. Mm. Är inte ni lagkamrater? Jo, va? Exakt. Det var väl 3 år sedan han var med. Jag tycker det är kul att slänga med att du är lagkamrat. Ja. Han är ju sjukt teknisk. Alltså det är hans grej. Låg tyngdpunkt. Mycket låg tyngdpunkt. Han är ju från Järfälla, liksom jag. Mm-hmm. Har ni varit på och tittat på den öppna tv-kanalen tillsammans? Nej, inte Järfälla tv tänker du inte på, utan öppna kanalen. Nej, Järfälla tv. Om vi har varit och tittat på det tillsammans. Om vi har sett hemma hos någon, mamma och pappa. Ja. Inte vad jag minns. Nej. Men kvällen är ung. Ja, den är väldigt fruktansvärt ung. Vem skulle ni tro är den bland komikervärlden som har störst potential, skulle kunna ha haft störst potential att bli en bra fotbollsspelare? Minus du. I Sverige? Ja. Oj, oj. Alltså, jag... Kan inte han, Björn Gustafsson, bli den ytter? Ja, kanske. Den äldre eller yngre? Ja, den yngre. Ja. Dynamit-Harry på en kant. Ja. Jävla smäll! Dynamitens Maradona. men det är väl bra shout. Han känns som att han kan allt han tar sig för. Ja, men lite så. Mm. Snabb lärd. Mm. Jättebra idé. Men om man går på kroppskontroll så vet jag att Peter Mede var ju bra på dans. Mm. Mm, det är bra. Nej, jättesvårt. Det ska ju vara någon, vad krävs för att vara fotbollsspelare? Kan vi plocka fram några egenskaper så kan jag hitta det i den. Nej, men jag hävdar ju att Östnudgen är den som har liksom alla ingredienser för att skulle kunna bli den där jättestjärnan. Mm. Du vet, lite showar på planen, gillar jag tunnlar, dansar fram, gör nästan alltid bara snygga mål. Ja, men du har ju sett att de spelar fotboll, det är ju lite fusk. Alltså, nej, det tycker jag inte. Nej, okej, men jag gick ju på alla andra egenskaper. Men då är det ju han, så är ju det rätt. Men, Dorsin har ju genetiken. Ja, men det verkar hoppat en generation. Ja, men det vet man inte om hon hade gett kroppen en chans. Ja, kanske. Nej, alltså. Kanske. Det tycker jag är dagens avsnitt, att ge kroppen en chans. Ja, det är det. Och min skiva, och min film. Hur gick det för dig? Blev du bra i fotboll? Nej, gav inte kroppen en chans. Men en som har gett sin kropp en chans att bli bra. Han har spelat högre upp i divisionerna innan han nu då har landat in i FC Samp som härvar division 7. Och för er som lyssnade igår så är det så att årets mål inom svensk fotboll, jag hävdar att det är gjort. Det gjordes i Danderyd i söndagskväll. Mm. Den här galna bicykletan. Och vi satt igår och pratade om två saker. Dels undrar vi varför heter det bicykleta. Mm. Och landar in att det är, så säger man i Spanien. Mm. Det gör man inte. Man säger någonting annat. Så vi ska prata med Marcelo Fernandez om det alldeles strax. Men det var ju rätt mycket frågor vi hade. Hur kommer man på att göra en bicykleta? Mm. Och liksom, vad får man... Alltså, kommer det i stundens ingivelse? Mm. Och du vet, det finns ju mycket frågor. Och därför så ringer vi upp nu mannen som har gjort årets mål i svensk fotboll. Justus Hogbäck heter han och är då min fina lagkamrat. Ah. Det enda som skaver, ska jag säga, med hans fotbollsspelande, det är hans val av tröjnummer. Det är väldigt oseriöst. Sjukt högt. Det är ett hockeynummer. Hur högt? Plus 30. Om inte jag har fel så var det typ antingen bara 40 eller 70 eller något. Men ni är väl... jag fick bara ont i huvudet när jag såg tröjan. Ni är väl 200 pers i truppen? Vad ska... men måste väl ha... Nej, men det går ändå. I så fall så jobbar man ju så lågt som möjligt utav de som tillgängliga. Man men det är bra att vara underlag. Hur många är ni i truppen? Ja, men det är 57. Vad ska pojken göra? Vad ska pojken göra? Ska ni ha 4 stycken nummer 9? Nej, men då tar man i så fall 57. Som, det är som smärtgränsen. Om man har, man tar inte över. Ah, du menar han är över vad ni har? Ah, då, det har jag. Okej. Jag tror inte att man har, om man är 23 man har trupp så tar man 1-23. Exakt. Ah, sorry. Då, det låter det är okej. Okay. Men hur som helst så är jag med oss denna morgon. Varmt välkommen till fotbollsmorgon, Justus. Låt oss börja med din bicykleta. Fy fan, vilket snyggt mål det där var. Kan du gå igenom målet och dina tankar? Ja, tack så mycket för att du får med först och främst.
Jag vet inte om det är Volkan. Är det du som har taskig internetuppkopplingar eller är det vi som har... Jag kom dit och jag klippte till. Är det så kan jag inte säga direkt. Men du måste ju... Jag får lite grann. Ska se om han kan kanske hitta något. Säg det till honom att han kan kanske hitta något bättre. Ja. Finns det något annat ställe du kan sitta på just där det finns en bättre internetuppkoppling? Eller är det... Strax. Nu låter det bättre. Nu. Sätter mig i fönstret. Ja, härligt. Sådär, gå gärna igenom din bissa. Det hackade så mycket där. Absolut. Nej, jag vet inte. Bollen kom där och jag kom ganska bra. Så jag klippte till, tänkte jag bara. Men, inte svårare än så. Instinkt. Det var verkligen det. Du hade inte planerat innan att det här ska jag göra eller något sånt där. Nej. Det var, jag vet inte det. Jag såg att bollen kom ganska långt bakom mig egentligen. Och det var någon som inte gick på bollen först. Och sen så, ja. Den kom bra helt enkelt. Så det var bara att köra. Just det, hur många bicicleta har du gjort i ditt liv? Bra fråga. Det är inte första faktiskt. Jag har gjort något till, vet jag. Men det var, jag vet inte, det sitter väl i ryggmärgen från början. Farsan tränade med mig när jag var typ 6, 7, 8 år gammal. Så okej. Men det sjuka tycker jag ändå är, du såg aldrig målet riktigt, för då låg ju du och kravlade på backen. Men du är medveten om att det var rakt upp i krysset. Jag såg faktiskt det när jag landade. Jag vände på huvudet direkt egentligen efter jag hade träffat bollen. Så jag kände ju direkt att den här träffade bra. Och så såg jag, vände mig om och såg att den gick in rakt i krysset verkligen. Så det var, ja, det är inte ofta man får den träffen direkt samtidigt. Vad har det här lett till? Är det många som drar i dig? Nej, det är ni. Jag tänkte, för du satt där i fönstret här. Det måste vara transferfönstret, för efter samt kan du inte gärna vara kvar om du har gjort årets mål. Absolut. Men du... Absolut. Nu har jag... Ja, det sjuka är ju att du inte var speciellt... alltså jag hade ju tagit ärevarvet. Du vet vad domaren sa om dig, va? Efter målet. Nej, vad sa han? Att du skulle gå och duscha. Det är bara lägga av nu. Nej, det var ju väldigt roligt. Jag kan ju lägga av den här grabben. Du vet, så. Men du var liksom inte speciellt glad. Det var liksom så här, nej men jag gjorde mål. Ja, nej. Jag vet inte, jag var lite småirriterad för att jag inte tyckte vi spelade bra. Nej, men just. Oj. Ja, det var helt sjukt. För jag var ju först framme där och var så, jävla mål! Med sådär, ja. Liksom. Och han bara gå vidare. Liksom. Ja, det måste du jobba på alltså. Ja. Men just vi som aldrig har gjort en cykelspark, gör det ont? Nej, inte direkt. Jag vet inte, jag har en ganska bra landningsteknik som jag har utnyttjat på olika sätt. Det är klart du har. Men jag vet inte, jag gick i gymnastik och lite sådana grejer när jag var yngre, så det har väl lärt mig att landa på ett bra sätt. Du ser. Unravel. Ja. Mm. Han har gett kroppen chansen att bli bra på fotboll. Det kommer fram. Ja. Och sen så har du ju spelat högre upp i divisionerna nere i Lidköping. För om de går in och kollar upp så är det ju, det står ju i lokalpressen ganska mycket där nere om dig. Är det Lidköping som är hemmalaget liksom? Ja, precis. Jag började väl i ett lag som heter Heimer. Som sen slogs ihop med en annan lokal fotbollsförening. För de skulle göra en liten satsning egentligen. Och då blev det Lidköpings FK. Så där har jag spelat i två omgångar. Först en gång när jag var fram till jag var 21 tror jag. Då flyttade jag utomlands lite grann. Och sen så kom jag tillbaka för, vad blir det? 4 år sedan och spelade där i 2 säsonger tror jag. Och sen till Division 7 i FC Sand. Respektera folk som går in och skiner. Det är den nivå man vill hålla på med. Ja. Ska vi ta prata om elefanten i rummet då? Det är lika bra. Tröjnumret. Just det. Vad hände där? Kelechi Iheanacho vet ni i City. Mm. 74. Ja. Aldera 74, det fanns inte så många nummer att välja på. Men så, du känner själv att det är oseriöst med så högt tröjnummer? Jag tycker det är ganska coolt måste jag säga. Det är mycket coolare med det än 93 eller någonting.
Det är ju faktiskt ännu värre med 93. Men jag är nog på din sida här. Det finns saker jag verkligen stör mig på mer än höga... Tre siffror, där tycker jag det börjar bli lite bökigt. Liksom. Man måste ha bindestreck. Men två, det är väl... You do you. Nej, jag någonstans så är 1-11 ska ju starta. Liksom. Man ska inte ha... Man får ju dela ut de där jävla tröjorna till matchstart. Nej, jag är med. 1-11. Och sen så är det det som gäller. Och sen upp till 30 i truppen. Ja, max liksom. Ja. Om man nu ska ha det liksom, så är det så här, du sitter på bänk så 12, 13, 14, man delas ut. Ja, men jag kan köpa att där kan du ha lite valfrihet med junior och sånt. Så upp till 30, det är okej för mig. Ja, okej. Okay. Ja, alltså, man måste ju vara lite... Men ska man hålla fast vid tröjnumret så att egentligen skulle du kunna ha en backlinje där det är typ så här, ja, nummer 18, nummer 19, nummer 23. Ja, men kan man revidera varje säsong? Ja, det är ju jätteenkelt liksom, med nyförvärv och ut att sånt. Man liksom kommer in och blir en av de 1-11. Ja, men precis. Ja, men det är en revisionshärva. Ja, men bra. Ja, men du, vad härligt. Sen så tänker jag vidare. När du gör den här bissan, känner man direkt att... Alltså, kan man sikta när man gör det? Alltså, eller är det bara åt ett visst håll? Alltså det är inte som ett annat mål med en bredsida där du kan liksom välja hörn. Men här är det mer att okej, det ska rakt fram eller det blir högt eller lågt. Eller, har man en sån teknik där? Nej, där är väl bara träffa rent egentligen skulle jag säga. För min del i alla fall så bryr jag inte att jag kan sikta en cykelspark. Då hade jag inte spelat i division 2 eller division 7 heller. Nej, den var helt sjuk. Men Justus, det sägs ju att en ingrediens för en perfekt bissa är ju ett dåligt inlägg. Var det en anledning till att du låg där och klagade på dina lagkamrater att det var ett för dåligt inlägg? Ja, den är ju faktiskt lite kort. Det är den ju. Den är det. Men med det sagt ska jag säga, bakom dig så var Emil och det var faktiskt mot den var slagen. För han skulle nicka den in till oss som var centralt i banan. Men du gick in och snodde hela varianten. Men jag gillar hur du gjorde det. Måltjuv. Ja, en måltjuv. Han ropar ju också bakifrån, släpp den. Jag tänkte, nej, fan, det gör jag inte. Nope. Du hör ju det. Jag tror också att... jag släppte just... nästa. Du gjorde väl 5 mål i matchen också, eller var det 4? 4 tror jag det, ja, blev. Jag sa innan att till MB en lagkamrat till oss, han sa det. Du gör 2 idag. Nej, jag gör 4, säger jag. Sticka runt på matchen, var lite sur när han bara gjort 3. Fan. Härligt! Du, tusen tack för att du ställde upp runt det hela. Vi har lite grann mer att prata om när det gäller bicicleta. Därför man tror ju att det är ju så man säger i utlandet. Mm. Men tydligen inte. Jag vet inte riktigt var det kommer ifrån. Men jävligt snyggt mål. Det var sjukt imponerande. Och jag är svinglad att få stå precis bredvid dig när det hände. Det känns som att man var en del av bissan. Mm. Trots att man aldrig skulle kunna klara av att jag göra förstår det. Jag förstår. Grattis till årets mål, även om det då inte har förevigats. Vilket gör att man tror på det kanske till 67%. Och grattis till sämst bild och ljud under juni månad. Ja. Mm. Tack. Ja. Avslutningsvis gör du borde liksom unna dig själv någonting kul. Det här är bra gjort. Ja. Du är lite hård mot dig själv. Så köp en prinsesstårta bit eller någonting och sätt dig där och njut. Det är väl bra. Mm. Jag köpa ny mobil med ny kamera och ljud. Kolla. Där har vi det. Ja. Skicka räkningen till Viktor Morgården. Han är tät som fan. Mm. Ja, det är lätt. Ja, gör det. Härligt. Tack så mycket. Ja. Hej med dig. God morgon på dig. Ha det bra. Och det är ju så att vi diskuterade igår det här med att cykelspark som har man sagt i Sverige ganska länge. Vi har ju börjat hänfalla till att säga bicicleta. Mm. Liksom någon form av... Och varför tar vi en spanskt ord, bicicleta, som tydligen inte verkar finnas i Spanien? Bissa. Frågorna är ju... Bissa tänkte jag på igår också. Där vi har ju förkortat den också. Mm. Vad är bissa? Vad är bissa och vad är kleta? Ja. Det undrar man ju. Ja, exakt. Nej, men det är ju... Ja. Så här... Ja, jag vet inte. I de flesta spansktalande länderna så säger man chilena. Aldrig hört. Ja. Och tydligen så är det så att det var en spelare från Chile som började med den sparken för över 100 år sedan. Oj, det är ju tidigt. Ja, starkt att det kommer sig ihåg. Alltså att någon kommer ihåg det fortfarande är otroligt. Ja, men just att det liksom så här, i Spanien då så är det så här, okej, fan vilken snygg chilena. Mm. Då är det rätt konstigt att vi tar bicicleta när det ändå fanns ett spanskt ord, chilena. Verkligen.
Det är som, vad fan hette det? När alla andra sa Walkman så sa ju vi freestyle. Mm. Alltså vi importerar ett låneord som ingen annan använder. Men det också känns det som att det var 80-talet Sverige med att det var ju trademarket av Sony. Var ju Walkman. Ja, ja exakt. Så det var ju lite konstigt att säga att liksom, det fanns ju fler märken. Ja, som Segway och Jojo tror jag var ett märke också. Ja. Det finns en sån här där som där liksom... alltså modellen tar blir... över, ja visst, tar över något. Men det är intressant, minns ni för 100 år sedan då, när en spark är så unik och först i sitt slag att den liksom det blir ett landmärke på tidslinjen och det får ett eget namn. Mm. Minns ni när senaste fotbollen någonting hände som ni upplevde var verkligen första gången? Mm. Och då menar jag inte så här, var? Nej, men jag förstår vad jag menar. Det måste ju ha hänt från ingenstans på något sätt. Har ni någon sån... Men den där Zlatan på Friends är väl lite åt det hållet. Mm. Den är unik liksom. I hockey har jag en grej. Mm. Det är ju Kenta Nilsson som sen Foppa gjorde. Mm. Den här straffen. Mm. Det gjorde ju Kenta Nilsson Sorrofinten i bandet. Ja, fast det kan du inte ens. Nej, men det är väldigt konstigt första gången antar jag. Sorrofinten? Ja. Ja. Det måste jag diskuteras om man ja, får den, göra den, så. Ja, exakt. Mm. Det hade man ju. Jag kan inte lite mindre bandy, men det måste ju vara ett... Men just den var ju... då var hockey så stor i Sverige. När han gjorde den där... Ja, ni vet vilken jag pratar om. Mm. Men han gjorde det i full fart. Och så undrar man, vad fan håller han på med? Han var lite cool också. Han körde med vita handskar. Mm. Och det var ju mycket... Kenneth Anderssons gula dojer. Ja, färgglada skor, ja. Mm. Det är bra. Men en... spark kan jag liksom inte minnas lite grann. Ja, jag vänta, gjorde inte Ronaldo någon så här konstig, vad heter det när man gör så där med, när man tar bollen på utsidan foten och sen så insidan? Jag skulle alltså, säga att det är flip-flap liksom, tror jag inte. Jag tänker mig, alltså jag tror inte att det var Ronaldinho först, men jag tänker nej, att han Ronaldo gjorde... Nej, Ronaldo är så tjock i Ronaldo. Alltså, vad gamla, han för ja, han gjorde innan. Ja, jag fattar. Ja. Ja, men den är ju väldigt unik när den kom. Mm. I och med att det var typ Johnny Ekström-dribblingar också som var... Alltså den typen av feta spring. Ja men det var liksom ja, väldigt så var där vi var. Men alltså The Mother är väl ändå Boklöv och V-stilen. Ja, alltså, och, vi ja, ja, den på, ja. Och den upplevde jag faktiskt när ni pratar om det. Så jävla ålder. Vilken markör. Ja, det är fan det. Så gammal är jag. Men du var det för första inlägget. Ja, då var jag också där. Inspelet. Men, vad heter det? En kommer jag kom på. Det har säkert skett 1000 gånger tidigare, men jag minns att när Forsberg mot Frankrike gör, han gör frisparksmål på France. Det kanske... Eller är det i... Är det inte borta? Okay. Han slår till bollen och sen så korvar den sig och Lloris bara... Nu har jag det. Okay. Tack för att du påminner mig. Ja, det var ingenting. Det är inför fotbolls-VM 1998. När Roberto Carlos drar den där frisparken. Det är ju fan första gången man ser den. Och man undrar vad han Barthez håller på med. Och så första gången det är mer än typ 3 kameror på arenan. Ja. Det hjälper till. Men det sjuka är ju, när man ser reprisen på det skottet, så är den ju på väg mot hörnflaggan. Ja, ja, 100%. Den är verkligen på väg dit. Mm. Och det står ju en bollkalle närmare hörnflaggan än målet. Som duckar. Men när man ser den, så är alla är, vad fan håller Barthez på med? Mm. Den är ju precis bredvid honom. Varför räddar han inte bollen? Mm. Och sen när man ser reprisen så man bara, det där kan ju inte stämma. Nej. Det måste vara fel. Någonting konstigt. Nej, men det var faktiskt väldigt... Men problemet med den tycker jag är att det är också enda gången man har sett det. Ja, så extremt. Eller alltså, ge mig en... Vad är närheten? Nej. Så, alltså, den är ju anomali. Den har ju bara hänt en gång. Typ. Ja, när man har sett det liksom åt andra håll, alltså, vad säger man? Den, alltså upp och ner har man väl sett. Just det. Men aldrig det där, aldrig någonsin har jag sett någon. Bananen. Nej, det är väldigt ovanligt. Det är så mycket banan. Och att det är en yttersida. Ja, exakt, det gör ju ändå konstigt. Okej, att någon drar alltså en insida. Det är liksom, det kanske inte så extremt. Men... Jag vill inte kritisera ditt svar, för jag håller med om det. Men jag tycker det är en annan lista saker som har hänt en gång. Det är coolare på ett sätt. Rätt. Det blev ingen grej efteråt. Alltså det är ju inte folk som har så här skjuter man frisparkar nu. För det går ingen behärskar ju det. Nej. Och det är ju inte så, antagligen inte så effektivt. Nej. Ja, jag håller med. Så här är det. Vår... Nej, du tänker Marcelo, ja. Marcelo, han vill inte vara med därför att han blev förbannad för att vi sa chilena utan att han fick vara med på det. Ja, jag förstår. Så att, då är det att... Justus snor först inlägg och nu snor han folks telefon också. Ja, det är för dålig lins på hans egen. Så att det är alltså en lyssnare då som gav oss det här med chilenas med Twitternamnet @klockares. Mm. Så att vi ska ju liksom credda. Mm.
Men overhead kick på engelska, eller? Vad säger man? Ja, just. Ja, men de säger väl också bicykleta där. Väl. Jag tror inte det är så. Men du, jag tänker inte svär på någonting. Overhead kick tror jag att det är. Ja, och den är ju ganska, det är ett ganska tråkigt namn. Ja, fint tråkigt. Eller, även fast engelskan borde vara bättre på, liksom. Ja, ja verkligen. De säger målande. Bicycle kick också. Ja, det gör nog. Ja. Du har nog rätt. Bicycle kick säger nog. Men overhead, jag tror, det är väl mer samlingsbegrepp. Ja. Men överhuvudspark. Ja. Kan jag inte vi säga. Nej. Nej. Så det, ja, men det är ju bra lista man skulle kunna, vad har du för grej då? På vilken av dem? Ja, men båda av dem. Saker som har hänt första gången ever. Ja. Ja, men du lärde mig då att Ronaldo den första var då först med flipflap. Eller vad vi vet var han först med den. Ja, eller så är det Pelé, men det missar man. Är det inte typ alltid Cruyff? Nej, du kommer inte ihåg när Pelé gick bort. Just det, gjorde just de med det här. Det är sant. Jaha, den här finten gjorde den här nu. Ja, men den gjorde Pelé redan. Ja, du vet. 1412. Ja. Okej, okay, så allt gjordes först av honom. Det här blir ruskigt svårt. Jättesvårt. Det är en bra fråga. Vi kan väl göra så att vi ses på tisdag. Och så har vi förberett den här listan. Ja. Det blir kul. Ja. Sitta här och ljuda fram. Ja, det här är uppförsbackar. Ja, det här, nu är det ju, det här är verkligen väldigt jobbigt på något sätt. Ett, att inte de här två är med oss i Sverige. Mm. För att man saknar dem när de är borta. Mm. Och sen så känns det alltid lite konstigt att sända utan Jesper. Mm. Alltså det är länge sedan han och jag och du fick sitta i samma studio. Mm. Typ en vecka. Det är för mycket. Och sen är det också lite, det är, inte, det är rättvist, men det är beklagligt att man själv inte är på landslagsuppdrag. Alltså valet var ju någonstans som gjorde så här på jobbet. Var att skicka oss tre, eller de två, till Wien för att kolla på matchen. Och då är vi tre billigare i drift än de två. Och ändå väljer man... Tar de Jesper med hans dyra vanor. Ja. Och Axel som bara hakar på. Jaha, vi ska dricka champagne. Ja, visst, då gör vi det. Ja, då får det väl bli så. Ja, men det är härligt. Först och främst, välkomna till Fotbollsmorgon. Nu när ni är på andra sidan så att säga. Men innan vi går in på själva fotbollsmatchen och det som händer där nere. Axel Insulander, du har alltså åkt Vasaloppet och nu har du även tagit dig runt Vättern. Ja. Hur mår din... familj. Din rumpa. Ja, jag såg att du pratade om min rumpa inför. Och jag kan säga att den var faktiskt bra. Det var inga konstigheter, David. Så att jag kan varmt rekommendera dig att cykla 315 kilometer runt Vättern. Hur jobbigt var det? Jag har hört att det är extremt jobbigt. Nej, alltså det var faktiskt... Alltså, allt tror jag handlar om förberedelse. Och jag hade ändå cyklat en hel del innan. Eller en hel del. Jag hade cyklat ungefär 90 mil innan då. Så det tror jag gjorde ganska mycket. För jag tyckte faktiskt inte att det var så. Jag trodde att det skulle vara jobbigare. Sen så tog det ganska lugnt. Det handlar ju svårt att veta hur man ska disponera sin energi. Om man går ut för hårt i början. Så vi tog det ganska lugnt. För vi ville inte gå in i väggen efter halva loppet. Så att... jag hade ganska mycket energi kvar sista milen, så jag var ganska fräsch när jag kom mål faktiskt. Jesper, hur mår du? Mm. Hur är Wien? Ja, men Wien är det vi har sett faktiskt fint, tycker jag. Det är, jag har aldrig varit här tidigare, men jag upptäckte på min telefon att det är 15 år sedan idag som jag var i Österrike. Då är jag nämligen på plats nere i Innsbruck och såg Sverige-Ryssland i fotbolls-EM 2008. Så att det är fint att vara tillbaka. Förhoppningsvis så får vi bättre resultat. Så den gången gick det åt helvete. Jag var tyvärr vad jag jobbar då. Där. Vad har ni hunnit med att göra då? Ja du, vad har vi hunnit med att göra? Vi landade strax innan lunch. Mm. Och så var vi på lite föreläsning, lunch. Vi kantade oss med gänget som är här nere redan. Och sen så hade vi en trevlig kväll igår som slutade ganska sent. Oh. Men jag tycker vi känns starka, för det är ju trots allt matchdag. Och om Janne tvekar så finns vi redo. Axel 204, bara skicka långt. Och jag är alltid ett på kanten. Så är det. Hur, är det mycket svenska på plats där nere? Ja, än så länge har vi inte sett så många. Vi såg några igår kväll när vi åkte förbi dem på stan. Men tanken är väl att vi idag ska be oss till någon form av pregame-uppladdning. Och det ryktas om att det är ganska mycket svenskar här nere. Så att det ska bli kul att få möta upp dem då. Men än så länge känns det väl kanske inte som att man är i en stad där det ska spelas en viktig fotbollsmatch.
Och hur går liksom snacket runt kvällens match? Vad spekuleras det i och vad undrar folk eller vad vill folk? Ge oss det sista, senaste ska jag säga. Nej, men det är måste match. Det är ingen snack om saken. Det har väl alla konstaterat. Och frågan är om det ens räcker med en poäng. Det känslan är att Sverige behöver åka ner här och plocka 3 poäng. Och det blir ju inte lätt. Många är ju skraja över hur starka Österrike såg ut mot Belgien här i lördags. Och det man hör är ju att den här Ernst Happel-stadion ska vara att det ska vara bra inramning, bra tryck. Och vi konstaterar att det är fruktansvärt varmt här nere. Jag har alltid drömt om att få vara en utsänd reporter och rapportera nerifrån att det är otrolig hetta här på plats och att det kommer vara en gryta. Så att det blir tufft för Sverige, men liksom, ju närmare man kommer matchstart någonstans så tror man mer och mer på det. Även om jag någonstans ändå tror att det kommer gå helt åt helvete. Ska jag fortsätta? Ja, tack. Okay, ja, tack. Fortsätta. Jag skulle säga att jag vet inte, det känns som att min upplevelse dels liksom hemma och sen här också är väl att folk inte riktigt, som vi pratade lite om igår, att folk inte riktigt uppfattar liksom hur viktig den här matchen är. Alltså det är ju, om Sverige förlorar i kväll så är det ju, känns ju mästerskapet ganska kört. För att tredjeplatsen kommer ju inte räcka heller. Och det handlar ju om att ta poäng och helst vinna i kväll. Det här är omgång 3, eller hur? Exakt. Så att jag känner lite grann att vi... Jag kan inte gå in i den här det kört-grejen redan nu. Nej, det är nog helt rätt, för det går ju alltid vända såklart. Och man vet inte vad som händer under hösten, man har sett liksom... Det är rädsa, för det är ett jävligt kul EM med mig. Ja. I och med att de ska dela upp saker och dela upp med någon Kanada och liksom Tjeckoslovakien och allt vad det är i framtiden. Så känns det jävligt roligt ju. Att det här blir sista liksom... Ja, alltså ett bra tågland, väldigt nära. Exakt. Alltså, och att jag läste också att inför EM då så har tyska tåg, motsvarande SJ, går in som sponsor för att folk ska hålla på och tåga runt i Tyskland. Så att det, man vill ju verkligen... Det här eller så åker man bara ner och är en glad liksom, fotbollstittare. Men jag har svårt att förlika mig med tanken vid att efter tredje omgången så är det kört. Alltså, vi kan fortfarande vinna mot Belgien hemma, borta menar jag. Och Österrike hemma. Men, och Belgien, ni har hört det senaste, nu Courtois, han drar ju hem, han säger då att han har lite ont i knät. Men det verkar också vara att han är förbannad över att inte han var lagkapten i matchen mot Österrike, utan Lukaku var det. Så att det är liksom, det där laget skulle ju potentiellt kunna implodera under det här kvalet. Mm. Alltså om det fortsätter så. Så att, ni hör, jag försöker hitta så många positiva halmstrån som möjligt. Ja, men får jag fråga Axel, du som är mer hoppfull än vad det låter som att i alla fall jag är, och kanske Jesper också. Vad tycker du talar för Sverige då? För jag tycker Österrike såg svinbra ut mot Belgien. Sverige är ju inte... Alltså, harmoni är ju inte känslan kring presskonferenser, och det är väl ingen som är hetare än någon förut. Jag vet inte, vad tycker du om Sverige? Jag, dels är det bara en magkänsla, sen så, och generellt hoppfull. Sen så tycker jag att det är, alltså det finns ju ändå många olika offensiva alternativ. Alltså diskussionen har ju ändå varit vem ska stå åt sidan för att liksom kunna formera den bästa elvan som går, och nu den startelva som det verkar bli, då får ju både Jesper Karlsson och Viktor Gyökeres stå åt sidan. Och det är ju två spelare som verkligen är i form. Och att kunna ha dem och skicka in som inte ens får starta tycker jag ändå är ett starkt... Men varför startar inte någon av dem? Jag blir irriterad här på startelvan. Jag hade ju stora förhoppningar om att det skulle bli Kulusevski höger, Forsberg på topp och... Gyökeres och Isak där framme. Det var liksom elvan som det lite rapporterades från träningshåll att det blir nog den. Och den gillar jag på så sätt att jag tror att det är Österrike som kommer sätta hög press. Och Sverige kommer behöva stå emot första 15-20 idag. Förhoppningsvis hålla 0-0 och sen kunna ställa om på den elvan. Men han fegar ur här i det sista. Sätter glödhet Gyökeres på bänken och skickar ut Svanberg i någon form av höger mittfältsroll som han inte är klockren i. Och det tycker jag är synd. Och det har lite varit... Liksom snacket inför den här matchen är ju också att man hela tiden beklagar sig över hur situationen ser ut. Men tittar man på det här laget nu så är det ju som så att ja, Janne har världens bästa målvakt i mål. Så har han själv uttryckt sig. Vi har Victor Lindelöf i centralt. Han startat de senaste 10 matcherna. Gjort det väldigt bra. Tillsammans med Isak Hien som rapporteras till större klubbar. Riktigt stabil i mitten. Ja, ytterbackarna, det är ju ett
problem, men Linus Wahlqvist gillar han. Han spelar också varje match borta i Polen. Martin Olsson ute till vänster är ju ett litet sorgbarn, men det har ju inte så mycket bättre ute till vänster. Och sen mittfält och framåt så är det egentligen bara ordinarie spelare i sina klubbar. Så jag hade gärna sett lite positivare tongångar från landslagsledningen och att man kliver ut och säger att vi ska vinna den här matchen. Vi måste ta 3 poäng ikväll. Mm. Ja, vi håller... Vi har sådana problem. Vi har inte alls problem. Vi har ett bra landslag. Vi startar med Isak och Kulusevski på topp nu då. Finns inte i närheten av den spetsen i Österrike. Det är de bästa offensiva spelarna på plan tillsammans med Forsberg. Gå ut och visa det nu. Jag hade ju, om jag hade fått välja, hade jag nog faktiskt bänkat Kulusevski, men nu kommer folk skjuta mig. Jag hade haft Gyökeres bredvid Isak hellre, som har någon som naturligt liksom sticker och går i djupet. Och sen så såklart att Forsberg ska spela. Sen på kanten där för någon form av balans kan jag köpa att man har Svanberg, men jag hade nog haft Gyökeres på topp. Jag är mer stressad, men... Gyökeres före Kulusevski i samma fall hade jag också gjort. Sen vet jag inte på centralt på mittfältet, där tycker jag väl att vi är lite vingliga. Och det är väl okej att folk spelar, men om man jämför med vilka klubbar den vanliga, your average österrikiska landslagsspelaren kontra våran, så är det rätt många spelare i Bundesliga och spelar vecka ut och vecka in. Där ser vi en viss skillnad. Och där är vi starka på mitten också. Och sen så hoppas jag att typ en Albin Ekdal är i jättebra form och att han når liksom den höjden han har. För att när han är bra så är svenska landslaget bra. Men man vet inte hur hans kropp mår. Nej. Även fast Fabian säger att han aldrig är skadad och inte har några problem med skador. Det är det som man önskar en Albin Ekdal i absoluta toppform. Liksom. Jag håller med, men vi överhypar ju Österrike lite grann. Och vi gillar ju så från underläge, så njut av det. Och liksom gå ut och gör det bästa ni kan. Jag tycker det här är det Sverige är bra på. Nu ska vi och sen tänker jag så här, fuck it, liksom ligg lågt. Ja. Och sen så har vi ju Isak och liksom de där framme som kan göra det. Så det är liksom inga konstigheter. Det är 3-4-0. Jag tror jag var på... Supergärna, jag vet inte om det var på 18 försök eller vad det nu var på Ernst Happel-stadion, så Sverige inte vunnit någon gång. Nej, det är en sketa stadion. Det är ju synd alltså. Men min känsla är att Österrike är det minsta problemet här. Det känns som att Sverige är sin egen största fiende nu. För när ni pratar om att man måste bänka någon och sånt där. Alltså, det känns som att det var lättare för Janne 2018 när laget tog ut sig själv. Nu känns det som att han tycker att det är jobbigt att behöva välja och behöva ta frågor om det överhuvudtaget. Det spelar ju ingen roll vilka vi möter, så hade det känts jobbigt med den här situationen. Där Karlsson, eller Kulan, eller Gyökeres, eller... där folk behöver bli bänkade och han behöver bli frågasatt för det. Det känns som att det är det stora problemet. Men lite grann så är det väl också det han var inne på är att det, som tiden när det tog ut sig själv, så var det ett lag som samma spelare kom till samlingarna hela tiden. Nu börjar det bli lite grann så att samma spelare dyker upp och börjar spela. Så att nu kanske de börjar kunna hitta sin elva. Det är väl det egentligen alla undrar över. Liksom, när hittar man sin startelva som det ändå var tidigare. Nu förra året så var det ju 7 olika mittbackspar därför att det var hela tiden någon som är trasig. Okej, men då kanske vi konstaterar att det är Lindelöf och Hien. Det är mittbacksparet framöver. Låt dem få några matcher nu så att de verkligen lär känna varandra. Men sen har vi problemet på ytterbackarna. Men nu är det Martin Olsson som spelar. Någon annan gång är det Ludvigsson och så vidare. Ludvig Augustinsson. Så att det är liksom, låt oss hitta en backlinje också som spelar ihop liksom 4-5 matcher. Så att det blir, att den tryggheten finns bakifrån. Ja, det var jätteskönt, klart. Det är väl det som saknas lite grann. Men vad fan, man är ju lite smånervös just att man vill att ska, alltså man vill uppleva EM. På vägen hit så var det så, fan vad kul det hade varit med ett EM nästa år. Alltså, ja, bästa landet har det. Ja. Det blir lite bättre. Borde inte allting ligga i Tyskland? Ja, det bra arenor. Det mesta i fall alltså. Ja, inte allt. Ja. Om det blir seger ikväll då, hur har ni någon plan vidare för den kvällen? Fontänbad. Nej, inte mer att vi har lovat varandra att då kör vi på ordentligt. Ah. Men framförallt ser vi fram emot uppladdningen här. Det pratas om att alla svenskar ska gå någon marsch i arenan och att det ska vara någon form av beach club här vid Donau. Nej, men sluta. I 30 grader och sol.
Och Axel har lovat Pippi Långstrump tofsar och jag kör vikingajärn. Vi är upp för uppladdning och det är det som är så härligt. När vi kliver in på Ernst Happel, då tror vi ju precis som David på 3-4-0. Mm. Och sen får vi en snyting redan efter 5 minuter när Hian dräller med bollen där bak. Det är mitt Sverige det. Ja, och då ligger den här jävla vikingahalten på planen. Schmack. Jag kan ha det här jävlar. Ja, men svinmäktigt. Det vore kul om ni kunde filma lite grann från dagen som vi kanske kan använda imorgon. Så tänker jag att vi kan höras imorgon bitti. Gärna också från det här tåget och gärna från er fest nere vid ja, Donau. Mm. Och, du ska försöka dokumentera det mesta och även vara lite mer aktiv på sociala medier idag när det börjar närma sig match. Det fanns inte så mycket att rapportera igår, men idag kommer vi vara på alerten och ja, kanske få tag i Janne. Ja. Filma gärna Foppas frisparksmål där i 37. Just det. Gärna också när Isak glider på knäna efter avgjort matchen också. Det kan också... filma. Åsa nu när du säger så här. Det kan bli mäktigt. Det är sådana här kvällar man drömmer om. För det är väl när Spanien-matchen hemma på Friends, det är väl senast Sverige vann mot ett jämnbördigt lag eller bättre. Och sen har vi bara slagit pisslag sen dess. Ja, det är väl lite så. Jag kan faktiskt inte minnas senast vi vann på bortaplan mot den här typen av motstånd. Och då återigen, det är inte liksom, vi åker inte till Tyskland, i Berlin här och möter dem, utan det är Österrike som vi ska väl ändå hålla hyfsat jämn nivå, även om jag håller med David att det är centralt på mittfältet och det är många spelare som lirar vecka ut och vecka in i Bundesliga, men jag tycker vi ska kunna stå för en riktigt bra insats och faktiskt kunna lämna Ernst Happel äntligen med 3 poäng. Mm. Vad har ni för magkänsla i studion då? Nej, men 4-0. Men det jag tänkte säga är ju att det som gjorde att Österrike såg bra ut också, det var ju att de mötte ett lag som liksom, de kunde ligga ganska lågt och försvara. Ja, nu är det ju tvärtom, att de måste liksom föra matchen, de måste vara aktiva, de har hemmaplan och sådär, och då kan vi ligga och se bra ut i våra positioner. Så att, nej men jag kanske inte tror 4-0, men jag har faktiskt när jag först tänkte i morse att vi kommer säkert torska, men sen så började jag liksom ladda om mentalt, och så ser jag ändå att Isak kommer göra mål, Jesper Karlsson kommer komma in och säkert hänga någon, och så har vi en hörna i oss, så att jag ser ändå att vi kan göra 3 mål. Mm. Och jag ser inte att vi släpper in 3 mål. Ja, vi kommer till speldelen sen, jag är med dig. Ja. Jag tror på målrikt. Mm. Så där har vi vinner det här. Och det ska bli jävligt kul att se Axel i Pippi fläter. man förklär ju allt. Alla österrikare kommer bli livrädda. Ja. Det var ju för övrigt helt sjukt igår på Arlanda. Både jag och Axel i chock. Jag såg i Axels blick att det var något som var konstigt när vi höll på och genom säkerhetskontrollen. Och då vände jag mig om och då ser vi en man som Axel vägrar erkänna, men han var längre än Axel. Du skämtar? Jag är fortfarande extremt skeptisk. Det var en bjässe. Ja, det var helt men när jag gick igenom säkerhetskontrollen så hör jag bara en röst säga: nej, han är för lång. Och då utgår jag från, okej, nu får jag gå och ställa mig någonstans i någon form av skamrå. Men då så var det ju någon annan lång person som stod och blev skannad. Och jag trodde inte mina ögon. Nej, vad heter det? Hälsar ni på något speciellt sätt när ni ses? Absolut, det kan bli. Om man ser någon som är över 2 meter, då kan det bli lite nick. Då kommer nicken. Busschaufförshälsningen. Exakt. En jämlike. Det som är lite jobbigt med hela den här setupen, det ser ut som en garderob som är bakom där. Ja. Eller hur? Men det kommer folk ut ur den lite då. Ja, men så är ju livet lite grann. Ja, att ibland kommer folk ut ur garderoben. Exakt. Men, det är mitt Österrike. Men får jag säga, min magkänsla är, om jag ska greppa ett halmstrå, så är det att vi har aldrig haft en så frustande bänk i Sverige någonsin. Alltså Elanga och Karlsson och Gökeres. Om det nu blir Gökeres eller om det blir Kulusevski. Alltså de vill gå in och runda målvakter på övertid och hyscha Janne typ. Och det är väl den här egenskap. Det är ju inte allmäntera oss med all respekt. Eller med ingen respekt. Verkligen, eller Yxel Osmanovski. Men jag tycker verkligen att det känslan är att det kommer vara en elva som pumpar på i 60 minuter. För det är som sagt väldigt varmt. Och sen så hoppas jag att Janne inte är fek på förändringar. Och då alla de här som Robin nämner, det är faktiskt spelare som ska kliva in och förändra en matchbild. Så att håll emot här nu och håll rent framför Olsen. Och sen går vi före sista halvtimmen.
Härligt. Så jävlar. Jävlar. Ja, men du, nu kör vi. Och jag gillar också att du fått en ny t-shirt, Jesper. Den har jag inte sett på dig tidigare. Klär dig. Ja. Snart får vi en landslagströja också, så att vi kommer bli kittade från lunch och framåt. Så kommer du stå Ahlstrand på ryggen, eller? Nej, men det är många som pratar om Fabbe här nere. Han är stor även nere i Wien. Ja, jag förstår det. Härligt. Och sen bara avslutningsvis. Det är jävligt viktigt att vi vinner med tanke på hur dåligt det går för Norge. Precis, precis. Ska vi hoppa upp och ta upp oss? Mm, på Danmark. Mm. Härligt. Ha så kul idag. Ja, kolla gärna vad som finns bakom den här dörren. Ja, men vi saknar er också. Jävla stökig dörr, eller hur? Det finns ingen handtag på den. Lyxhotellens, liksom, så det ser ut. Ja. Ja, så kan det vara. Härligt, vi ses. Hej då. Och när vi ändå är inne på ämnet då, matchen och så vidare, så sa du att i speldelen då, så här, vi hoppar på den med en gång. Så är det men först, vann du bobben igår eller? Nej, det var ju England och annat, det hade ju bara upp till 5 mål. Ja, det blev 7 va? 7, och så hade vi Frankrike behövde göra 2. Och så hade vi Danmark behövde göra ett till. Nu är det bara 1 va? Ja. Så att det var mot långt ifrån ska jag säga. Nej, det är sånt som händer. Nej, det var inte så fall. Jag backade, men jag backade dig. Jag tyckte det var klokt ändå. Det var inte fel. Men England kände så det var ju bra i halvtid 5 mål. Dör ju ofta, tänkte jag. Precis, jag tänkte. Ja, men sen så... Märkte ni, eller det var ju säkert bara jag som satt och kollade på Englands matchen. För jag blev lite hånad för att jag skulle kolla England. Men, det var inte så mycket annat som... Vad sa du? Slog som upp. Vad var det för andra match folk tittade på som var så mycket... Danmark kanske? Nej. Dansken är kul att kolla. Vi gillar ju Danmark. Ja. Poplaget Grekland mot Frankrike kanske? Ja. Nej, men efter 27 eller 23 minuter under matchen så börjar de ju bua på Old Trafford. Det är ändå rätt härligt med att folk känner sig för att börja bua för att de inte gör mål. Men det är ju ganska tråkigt sätt som de spelar under Gareth Southgate. Det är, och jag hävdar ju att de skulle behöva komma tillbaka till liksom det brittiska. Mm. Mer energi, mer fart och sådär för att... Vinna liksom, tillbaka folket. Dels det, och sen tror jag att de har ju kvaliteten och är tillräckligt bra fotbollsspelare för det. De har ju fallit in till någonting som inte är engelsk fotboll längre. Men jävligt roligt, och sen så när det, så blir det 7-0. Alltså lite grann men det är kul in det your face att, på något sätt. Jag tänkte på det igår också, att den som tar över efter har ju dukat bord alltså. Ja, förutom resultaten egentligen. För att han går ju långt i mästerskap. Han lyckas liksom kräma. Jag tror ändå att med den truppen ska du klara av det han gör. Och så bara lite till på det på toppen. Ja, så är det. Men det är väldigt många länder som tycker att de ska gå så långt. Ja, liksom. Om det är Spanien, och det är Frankrike, och det är Tyskland. Alltså det är rätt många som tycker att de ska gå. Men de har ändå break the ceilings tycker jag. Så att nu är de ändå på ett nivå. Det är de. Jag tror ju att den som kommer in efteråt, att bara inte ta ut Maguire, så har man vunnit ganska mycket. Ja. Så enkelt är det ju. Ja. All right. Låt oss... ta del av din briljanta tipshjärna nu. Ja, visst. Jag tror igen på ganska mycket mål ikväll. Och i första matchen så är det Courtois härvan. Och även att Estland är liksom lite bättre än vad man tror. Sen så tror jag Belgien vinner. Men jag tror att Estland gör ett mål. Kan det bli så att Belgien blir liksom... Vi pratar om att men Belgien är klara, så står mellan Österrike och Sverige. Finns det en choke i de här? Alltså man hoppas ju på det. Det hade varit alltså, det är så mycket bråk i laget. Men de är också rätt vana vid bråk, inte det? Alltså hela den här De Bruyne, Courtois-tjejer och sånt. Det har varit mycket genom åren där, den generationen. Och ändå är de kvar och levererar. Ändå börjar tjafsa som en jävla lagkaptenskindel. Nej, men innan det här kvalet, då gick man ju ändå in med att så här, vilken tur vi hade med första sidningen, eftersom Belgien ska generationsväxla och all skit och sånt där. Och sen får vi den här käftsmällen med, vad blev det? 3-0. 3-0 blev det. Så det har ju lite mojnat den åsikten. Men det är klart att de har en choke i sig. Mer än många andra storlag. Och det är många matcher kvar, så jag tror mycket kan hända fortfarande. Vad kul det vore om Estland snod en pinne. Det är det absolut bästa ju. Men 2-2 hoppas vi på det. Perfekt, bra match, bra resultat. Och sen lite grann samma tänk där. Jag tror att Portugal, Bosnien, jag såg den matchen, andra halvlek i alla fall, de har ett mycket mål i sig. Och Island släppte in 2 stycken i lördag, så jag tror de fortsätter på den banan. Men kan mycket göra ett mål. Så att de vinner matchen och över 2,5 i matchen. Kanske 1-3 där, något sånt.
Men just det, är oddset som är 1,86 för över 2,5. All right, fast plus Portugal vinst. Och båda men... Nej, det slipper det. Ja, det är bara totalen då. Liksom. All right. Men i Portugal... första matchen ska båda lagen göra mål. Ja, exakt. Okay. Och över 2,5 mål. All right. Så det är många variabler. Och sen den sista, lite fek då. Men jag tycker det är bra odds. Över 2,5 Österrike i Sverige. Mm. Och då säger jag 1-3 till Sverige. Okay, två sena mål. Det var så skönt. Fan, myglan. Nu jävla hittar det. Det ska man ju gå in och bara köra. 3-1 Sverige. Mm. Där har vi det. Kryss Sverige om man är halvtid fulltid. Kryss. Ja, just det, ja, just det. Att det kryss i halvtid och sen så att vi vinner andra med 2-0. Mm. Ja, ja, men det är bra. Det är bra. Fan vad länge sedan det var att vi hade en fotbollsmatch på här sidan som gällde någonting. Pirrade. Ja, pirrar, ja, eller hur? Verkligen. Det samtalet med Jesper Axel, det satte igång min min mage. Det som är konstigt är att det har varit märkligt liksom så här dålig hype inför matchen, utan det har varit så jävla negativt. Nej, vi åker ur om vi inte har vet så här. Mm. Bara neggo. Istället för att liksom så här hypa upp det. Ja, vad fan är de där jävla löpscenerna som vi surrar om idag? Ja. Liksom så här, kom igen nu Sverige för helvete. Nu ska vi ta Österrike. Vi ska alltid vinna liksom. Du kan ju bara... Det är ju hur bra som helst. Ja, men vinna skiten, upp så. Den här skiten. Ja, jävla, kom igen. Fan vad taggad jag blir på match ikväll. Och Janne borde ju så här. Han köper sig så jävla mycket tid och manöverutrymme. Och du får vara med i Masked Singer hur mycket du vill om du vinner fotbollsmatcher. Ja. Du får vara med i vilken skit du vill om du vinner. Om han tar sig, tycker att han, ska, bör han vara kvar om vi går till EM? Ska vi förlänga kontakten med honom då? Bara smash. Nej. Vem ska ta över istället då? Det är där skon kan man ju. Ja. Det är väl på vem som är het då. Mm. Det är ju tagbar, är het. Alltså. Men jag vill inte så... upp och liksom ta, som om Rydström är jättehet. Man ska han ta landslaget istället för fortsätta med och spela Champions League-kval och grejer med Malmö. Inte få vara nere på fotbollsplan och träna. Han är lite för ung för att ta det steget över. Liksom. Så att vi har liksom ingen bra naturlig. Nej. Och vi ska... Va? Jag vet inte. Jag kan inte uttala. Jag har han, fransmannen med skjortan. Nej, vi ska, jag hatar när man tar utländska förbundskaptener. Mm. Det borde vara förbjudet. Nej, men Rydström, Kim och Toller, det finns ju många som är snack om. Liksom. Ja, men det tar vi då, men först får Janne ta oss till en kvartsfinal. Ja, semifinal. Mm. Vi tar det surrigt sen. All right, det här ger 9,71. Ja. Och en 10 på det så får man faktiskt fin... Stråge. Ja, fin stroganoff, hela den grejen. Ja, eller hur? Du får till med en stroganoff och en kombucha som för tillfället är nedsatt för det är rabatterat pris den här veckan. Det är midsommar spar. Vad sa du? Det är midsommar rea. 79. Det känns som livsmedel går upp. 2 kronor, så jag får lägga till. Ja, lägga till. Det är du råd med. Ja, jo. Jag har en midsommarlunch i Portofino som Albin Ekdal har bokat bordet hos. Det känns dyrt. Så jag behöver vinna den här. Ja, jag behöver lägga mer än 10 spänn, tror jag. Vad fan säger du? Ja, lång historia. Vilken cool mening. Ja. Ja. Ja, just det, hamnade där, ja. Mm. Men du, så här, det här är ju Oddset och det är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgränsen är 18 år och om du har problem så finns stödlinjen.se. Och om du vill rygga det här så går du in på dob.1/oddset eller söker på via QR-koden som ligger i bild nu. Härligt, vi är strax tillbaka. Ja, passer för belgarnas hårda kanter och Österrikes toppform. Som vanligt gäller ingen torsk i Tallinn och sen ny euforisk show i Baku. För jag hörde ert införsnack runt det här. Att det kändes som att du hade mer ångest, Johan, inför att åka upp än vad... Nej, jag märker ju. Jag trodde ju länge att jag var en vinnarskalle. Sen började jag träffa vinnarskallar och märkte att jag är en förlorartyp. Jag märkte så här att jag blev ganska nöjd med att jag slänger fram ett svar som... Det var en rimlig gissning. Så man vill inte skämmas. Och då vet man ju att man inte är någon vinnare. Så att man är lite nöjd bara man inte vill skämmas. Liksom. Så jag känner att jag har lite för mycket det i mig. Just det. Att bara så här, ja, han visste det kunde vara rätt. Mm. Det som kallas för lucky loser, eller tycker jag passar det ganska bra in där. Det var jag ofta när jag spelade tennis. Man åker ut i kvalet och så drar sig en stjärna ut. Ja. Står man lite för taggad. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. Här sitter David Fjäll och Robin Berglund. Mm. Du har blivit kallad för Berglind. Ling. Varför det? För att Fabbes kompis sa det en gång och sen har han tagit det och nu så är det sant bara.
Ja, jag förstår. Och vi har bytt ut Myggan temporärt. Han kom tillbaka som en halvtimme. Mot andra flygande fan. Ja, exakt. Mot nästan, ja, det är ju hög kompetens på de som kommer in också. Både på musiken och sitt fotbollskunnande. Jocke Åhlund, välkommen hit. Hej, tack. Jävligt kul att ha dig här igen. Ja, det var ju 6 december senast. Jag kommer ihåg att vi gjorde massa intervjuer då, för då hade vi precis släppt en ny skiva. Jag kommer ihåg att när vi var här, det var en av de bättre. Ja, vad härligt. Ja. Alltså, det var inte intervju, men det var bara en trevlig stund. Ja, vad sjukt kul att höra. Ja. Och Frans Johansson. Tack. Och 6 december, är inte det Finlands självständighetsdag? Jo, men det borde det vara. Är det det? Jo, är det idag det? Nej, då. Ja, då. Ja. Undrar du om det är 6 december idag? Ja. Först, jag var inspirerad. Ja. Ja, jag firar dem lite idag också. Ja. Lite då kan man fira dem. Eller tycka synd om dem på något sätt. Man får välja inställning. Ja. Du, innan vi fortsätter med någonting annat. Vad tycker ni om Norge? Som land generellt eller som fotbollsnation? Nej, land generellt. 2 av 5. Ja, ganska högt betyg ändå. Ja, är det 2? Inte godkänt. 1 av 5 då? Ja, bättre betyg, ja. Det är bara Gandhi och inte dissa, men det är tufft i alla fallet. Men det finns bra musik för Norge, har det kommit. Ja, men? Har det? Ja, men det finns. Jag lyssnar, jag håller på att läsa en bok om Dark Throne. Det är bra. Det är intressant bok, bra band. Och vad finns det mer som är bra för Norge? Jag vet inte. Du ser. Vi åt en god valsushi den gången. Just det. Ja, det gjorde vi. Ja. Det är ju så att det inte blir bara ett streck, utan det är där ett man kommer. Jag hittade 2 positiva grejer på en. Väldigt snabbt. Ja, men det är spännande. Nej, men de är lite förbannade på oss tydligen där borta i Norge för att vi dissade dem igår. De hade en match mot Skottland, ledde med 1-0 när det är 3 minuter kvar. Och sen vinner Skottland med 2-1. Det är ju fantastiskt kul. Ja, det var han tror man långa, vad heter Manchester City, vågen är väl mer. Han är med i landslaget också. Exakt, exakt. Han borde väl kunna vinna själv för fan mot Skottland. Exakt, men de lyckas hitta en väg att torska med honom. Fan vad skönt. Ja, det är ju faktiskt underbart. Jag ser. Jag njuter så mycket när det går dåligt för dem. Jag är så glad att ni är här. Förlåt. Men när ni var här så hade ni ju... Det är bara idrott och sånt. Alltså generellt så gillar jag normen. Ja, jo. Men inte för många samtidigt. Det är kul med det här kaxgnabbet mellan skidåkarna och allt. Det är kul. Fast det börjar bli lite jobbigt med... De är överallt liksom. Och sen så har alla astma. Det är exakt det de tycker är skönt att du tycker. Ja, jo, precis. Det är exakt det som är målet med deras skit. Och att det är någonting stökigt med att de alla tycker att det är lite jobbigt en gång. Med fotboll, ja. Men även... Jag för långt bort från mycket. Ja, väldigt långt bort. Fast de har liksom sin... Ja, men vi orkar inte prata så mycket om dem. De bara exakt, det är inte de luft, det är inte de syre i det här programmet. Nej, men det är, men det är väl så att vi har varit storebror och sen så har vår lillebror kommit in. Jag vet det, men lillebror har nu kommit in i puberteten. Ja. Och vi har inte riktigt verktygen direkt att hantera det. Nej. Men jag tror att om vi bara planerar lite och snackar ihop oss så kan vi nog sänka den där jäveln i ett kuddkrig. Ja, eller utgångsförbud helt enkelt. Apropå lillebror, det fanns en film med Bianca Kronlöf, vad hette den? Hon var utbyt, hon så här au pair i Norge. Vad fan heter den? Svensk jävel heter hon. Just det. Och då var det så här, den här rika normen som hon jobbar hos som satt och snackade om så här, vad tycker vi om Sverige, vad tycker ni om Norge, så bla bla bla. Och så frågade de, ja, men vi har ju en svensk här. Så tog de och lockade dem in här och sa, kom, vad tycker du om Sverige? Och då sa hon så här jävla rolig sägning. Hon bara, ja, men vi ser på Norge lite grann som en så här funktionsvarierad kusin som har vunnit på lotto. Ja. Den tycker jag fan är jävligt bra. Jävligt bra. Ja, den är faktiskt bra. Den är bra till något helvete. Kan jag säga till alla normer. Verkligen. Ja. Men du, vad har hänt sen sist då med Le Big Bird och era liv sen senast? Ni släppte ju skiva där innan. Just det, när vi var här förra gången. Jul, december. Vi har turnerat till helvete för att vara oss faktiskt. Ja. Vad har ni varit för platser? Vi har fan varit hela Europa faktiskt. Sverige, Tyskland, Frankrike, Spanien. Inget England än. Inte England. Och inget utanför Europa. Nej. Men fan vad kul ändå med turné, tänker jag. Ja, men vi var lite tveksamma förra Sverige gången. Också innan dess. Just det, hela Sverige också, också innan. Och vilket land är roligast att spela i? Alltså det beror så jävla mycket på. Ja. Det kan vara jättekul att spela i Tyskland. Det var sjukt kul sista giget vi gjorde nu för en vecka sedan.
Då var vi i en fransk stad som heter Belloc. Eller mer som en by nästan. Mm. Där det är som en borgruin. Där en entusiast snubbe har liksom drar ihop en festival varje år. Så spelar man i den här borgruinen som ligger precis vid en flod. Alltså vid södra... ja, typ ganska nära Biarritz så där. Fast en liten bit inåt landet, södra Frankrike. Det var ju så jävla vackert trakt och så jävla speciellt och flummigt att spela där. Så det var ju extremt kul. Sådana grejer är ju sjukt roliga. Kul spel Spanien, det är ju, alltså, men Tyskland är också skitkul. Vi har spelat i Holland. Just. Det var en grym festival vi spelade på där. Egentligen är det, så länge man inte spelar upp och ner längs med E4 bara, så är det ju alltid, känns det alltid lite roligare. Ja, ja. Jönköping. Linköping. Nej, det är inget fel. Det är grymt. Det, ja, men det är kul att det är så här. Men det är nya grejer. Det blir lite variation. Ja, alltså, det är, ja. När man börjar komma upp i min ålder har man åkt upp och ner för E4 ett antal gånger. Mm-hmm. Alltid i baksätet dock. Men, ja, längst bak. Eller längst bak i bussen. Men du, jag tänker så här. Och det här är väl mer kanske en passning i Frans riktning då. Men jag har också varit ut, eller jag har varit utomlands, men inte liksom lika rock'n'rolligt som er. Och du har ju ändå liksom ett supporterskap i Sverige. Jag tycker ju att det finns någonting härligt att öppna upp datorn och sen så här att man sitter i utlandet och följer sitt favoritlag. Mm. Hur gör du med, liksom, följer du fotbollen här hemma när du är borta? Ja, vi kollade ju på, det var derbyt. Mm. Ja, alltså, vi brukar i Tyskland. Det är väl en liten telefon och ringa upp så här. Och det var väl rena matcher AIK då? Plus vi var på fotboll tillsammans, vi var kollade på fotboll det var i Tyskland. Det var jävligt kul. Vilken match var det då någonstans? Osnabrück mot Elversberg. I typ division 3. Fy fan vad mäktigt. Vi var i Osnabrück, eller hur? Och så var det så här, vi tänkte att vi skulle vara Osnabrück-fans då, för att det var så här, ja, vi var i den stan. Men så fick vi inte plats. Det var liksom helt sålt över. 15 000, 17 000 som fanns kvar var liksom i Elversbergsklacken. Då blev vi liksom lite Elversberg. Det behöver jag på dem. Sen kom vi på att Osnabrück var ju kompisklubb med Djurgården. Ja, just det. Då blev vi ännu mer. Ja, just det. Slog jag väl. Så jag har ett nytt lag nu faktiskt. Ja, Elversberg som jag följer lite. Ja, jag hejar på dem. Hur går det för dem då? De gick upp från trean. Vilket jävla drag. Vilket jävla drag. Ja, helt sjukt. Division 3, det var liksom som inte vanligt. Alls. Ja, men du vet. Helt fullsatt. Stockholms derby-tifo, alltså nästan. Nej, men bara de har pengar också. Man ser liksom det är storbildsskärmar på båda hållen, allting. Det var rök, bengaler, allting. Kul. Visst är det så att när man, i synnerhet i Tyskland, så får man känslan av att det är så djupt rotat i liksom kulturen i staden med att gå på fotboll. Alltså att det blir, ja, alla gör det. De går dit och nu är det, ja, men det är lördag, men då går vi på fotboll. Precis. Helgaktivitet. Ja. Mysigt. Vad har ni för turné-lifehacks? Om jag pratar med folk som har bott mycket på hotell, för att alltid suga ut så här. Mm. Vad tar du med er för små knep för att göra livet mer uthärdligt på vägarna? Nej, men, jag vet inte, det där är ju ett bra knep tycker jag. Men så kolla om det händer någon rolig aktivitet i stan som man hinner med. Mm. Någon utställning på någon museum, inte vet jag, eller gå på en fotbollsmatch är skitkul, eller... att man är, så att det inte är så lätt att man bara får, annars att man bara, man ser backstage. Ja. Det ser likadant ut överallt. Man ser typ insidan på en buss och man ser liksom... Det är så väldigt få gånger man har tid att göra något sånt där. Därför var det så kul just det där i Tyskland. Att Då åker vi buss. Du är också där. Det hjälper till mycket. För då man åker en nightliner, då reser man på nätterna i bussen. Så när man vaknar är man i en ny stad. Då har man liksom hela dagen på sig att göra aktiviteter. Mm. Annars blir det så värdelöst. Det blir så här, man har varit runt hela världen. Ja, vad kul, jag har varit där. Man har inte sett någonting. Nej. För att man hinner helt enkelt. Nej. Blir det mycket så här rutiner också? Trots att ni försöker göra saker. Men har ni, liksom, har du din rutin som du gör inför varje spelning? Eller har du någonting som du tycker är viktigt? Jag börjar vanka ungefär en halvtimme innan. Det börjar gå runt som professor Balta så här. Fram och tillbaka så här. Det är väl det. Och sen dricka lagom mycket. Det måste alltid vara lite läskigt. Från den där stora maskinen som bara... Ja, men det är svår balans. Men jag vill inte vara för självmedveten. För då blir det svårt. Man måste liksom lura in sig själv. Sen får man inte bli... Så måste man parera så man inte blir full. För då kan man inte spela. Speciellt om man redan innan inte kan spela. Då kan man lite tråkig väntan. Jag kan tänka mig att det måste vara samma sak för att spela fotboll eller någonting. Det måste vara en tråkig väntan till att bara sitta ned och vänta innan. Liksom soundchecka, det är som att träna dem innan uppvärmning typ. Och sen bara...
Åh, ska man sitta och vänta på något som är kul då också, men det blir så. Man fattar inte så här Guns N' Roses på sin tid som liksom gick på så här 3 timmar för sent och ibland ännu mer så här. Alltså vi går alltid på precis på minuten när vi ska gå på för att vi är så här sjukt otåliga. De vill ju suttit och väntat en timme innan liksom. Men kan man ibland så kan fotbollsspelare säga att man känner ganska tidigt att hur matchen blir. Alltså att man kommer in i den så. Är det samma sak för er att ni ganska tidigt in i en spelning? För det är inte bara er leverans utan ni behöver ju kanske lite från publiken också. Så är det absolut. Kan man känna ganska tidigt, vad fan idag är det? Ja. Eller kan man vinna över dem på något sätt allt eftersom? Det är både och. Man känner ju ofta så här, man får en känsla direkt. Ja, nu går det bra. Idag är det vindseglarna. Idag går det bra. Sen kan det välta åt andra hållet. Exakt som ett fotbollsmatch antar jag. Ja. Liksom, och även åt andra hållet kan det också. Du kan börja dåligt. Och man kan jobba sig in i det och liksom sluta på vinst. Det är väldigt svårt när det börjar dåligt. Ja, det är tufft. Det beror på hur det börjar dåligt. Och när man får sådana teknikstrul och sådana skit så att man inte kan komma in i det. När det liksom blir så här, du vet, man drar av en sträng och så byter man gitarr mitt i en låt. Så liksom snubblar man på sladd. Inte fan vet jag vad som kan hända. Men liksom, när det blir teknikstrul, dålig medhörning och sådär, då är det svårt. Då jobbar man emot vind. Är det svårt att, för där har man ju sett med något att folk liksom står och försöker nästan lite grann smyg berätta för någon att man har dålig medhörning eller man har liksom så här, jag tycker det ser så fult ut nämligen. Jag är inte lite så. Kan man inte bara så här, okej, mellan två låtar så här, nu ja, det är det här som är grejen. Det kan man vi göra. Måste fixa det kan man göra. Men är det fult att göra? Är det någonting man inte vill göra och liksom tappa liksom flödet? Nej, jag gör det om det är akut. Om man måste göra så gör jag det. Kan man göra mitt i en låt? Men det är lite så här, för mig blir det lite grann som när man ligger och sover med ett öppet fönster så är det för kallt. Jag är för trött för att gå upp och stänga. Men det är för kallt för att kunna sova. Så det blir så här, ska jag göra något åt det här? Eller, det blir ofta att jag bara så här biter ihop och så kör vidare. Men om det är riktigt akut så får man ju säga till mellan två låtar. Men jämfört med match är intressant. Det är ful bara när folk håller på så. Nej, förlåt. Kör nu. Nej, men i idrott så har man ju ett resultat att gå på. Är ni alltid överens om att ni gjorde en dålig konsert? Ganska ofta man alla är överens, men ibland inte. Det kan vara ganska, jag tycker jag fan tvärt emot att det kan vara ganska olika. Det kan vara så här, fan, så är det ena. Ja, och det är, men för det är inte så tydligt. Det är inte så här, ja, det blir 3-0. Nej. Det är så här, det kan vara, jag kan ha en bra kväll och så du pisskväll typ, samtidigt liksom. Vad fan baserar ni det på? Är det reaktioner eller är det egna felackord? Men det är på om man själv kommer in. För mig är det väldigt mycket det i alla fall. Men man kommer in i det. Om man liksom man når det där att man är liksom lite omedveten och liksom är inne i det. Då är det en bra kväll. Sen, det är superluddigt. Det har inte så jävla mycket att göra med om publiken är vild faktiskt. Eller något sånt där. Nej. Tycker jag. Men ser man det i plussen sen efteråt i recensionerna? Alltså, finns det någon... Man får ju aldrig recensioner längre. Okej. Jag vet inte, jag ser aldrig. Ja, men det får vi. Ja. Det fick vi. Men nej, det behöver inte alltid stämma heller. Nej. Jag tycker inte det alltid stämmer överens. Det är men... det känns som att man är så surkär mot strömmen. Alla bara, fan vad bra då, bra då. Så är man själv så här gnäller på någon. Något, tycker man. Ja. Nej, alltså, då låtsas man ju alltid efteråt. Men jag tyckte också det var kul faktiskt. Ja. Sen går man hem. Sur. Det finns också så här, i fotbollssal finns det ju ledare, också informella ledare. Vem skulle ni säga är, liksom när ni är ute och lirar, vem är den som är viktigast någonstans att det funkar för att... Ja, det är väl för Jocke. Eftersom han sjunger och spelar gitarr. Är ja, det kanske. Det kanske blir men så. Kan du känna att du är beroende av någon annan då? Så för att du ska få den energin. Det är aldrig beroende av alla. Det går inte. Just det här med innan. Eller så här, att om du ser att någon sitter som en hängbjörk. Och det påverkar dig. Ja, det är klart det gör. Eftersom, därför alla alltid kämpar med. Man är trött. Men du vet, det kan vara slitigt ibland. Så det är inte synd om oss. Vi har skitkul. Men liksom, det kan vara slitigt så ibland. Men alla det är bättre nu också tycker jag. När man, för nu är det så jävla tydligt att. Vi gör bara det här av en enda anledning. Det är för att liksom, vi ska ha kul tillsammans. Och det finns ingen, liksom, kom bort från kidsen. Ja, exakt. Någon enda jävla. Men så då blir det ju ändå mer så här att man, alla liksom anstränger sig för att liksom hålla humöret uppe. Och det blir ju som en kedjereaktion. Om någon sitter och hänger som du säger så drar man ner humöret på alla andra. Så man försöker liksom, alla försöker bidra. Men om man är uttalad som lagkapten då, och den som, eller kapellmästare eller vad man nu ska säga, och folk står och skriker, det här kanske snarare en fråga historiskt i karriären och sådär. Hur gör man för att inte bli ett as?
Hur menar du asa? Vadå? Nej, men är, jag menar att man är sträng och domderar och sådär. Ja, eller att man tappar fotfästet. För jag menar, de komponenterna har ju gjort folk att man blir för styr i korken och kaxar sig själv. Nej, det vet jag inte. Nej. Man får försöka vara medveten om, liksom, man får försöka tänka att man är dödlig och att man, är bara, att man inte är för mer än något. Men för mig, jag vet inte, det ligger inte för mig så mycket, tror jag. Nej, det känns eller så. Eller så är jag bara dålig självinsikt. Det är ett svin, fast jag tänker inte att jag är det. Men, nej, jag vet inte, du får fråga Frans. Okej, den här då. Ni har spelat jävligt många år, båda ni två. Och det som jag tycker är coolt när man är i fotbollssammanhang och ja, men, om man jobbar på en stor match eller... Och så ser man spelare komma ut som har gjort det här hur många som helst. Och de är svinnervösa. Man ser det på dem. Men de kommer ju inte erkänna det. Men man ser ju att det är någonting på dem. Känner ni samma sak? Alltså finns det den här nervositeten? Fortfarande? Ja. Ja. Jättemycket. Så jag, i alla fall för mig tycker jag. Jag är också alltid typ. Eller ofta skitnervös. Ganska nervös, ja. Och typ om man inte är nervös, då är det nästan något fel. Alltså, det är nästan tråd. Det är så här, då man blivit blasé. Men vad är ni nervösa liksom för? Vad är det att, bara, ni vet alltså, att ni kan spela. Det, det är det vi snackade om innan. Det blir en bra kväll eller en dålig kväll. Och det är så här, man kan vara förberedd och allting. Det är det bästa man kan göra. Det är det enda man kan göra. Men du kan ändå inte bestämma hur det ska bli. Och att folk... Du kan inte safe, du vet inte säkert. Det kan man ändå bli att du kommer upp och typ... Ja, inte vet jag. Det är rundar och du drar av en sträng direkt och Frans somnar. Alltså det... Och att folk tittar. Det kan ändå hända. Fan, det är att många kollar på en liksom också. Ja, men att alla ögonen är på mig nu, eller dig. Alltså... Alla kommer ju, alltså som står där i alla fall. Det är ju grejer på spel. Det är grejer på spel, ja, lite grann så. Hur, kan du välja, eller hur mycket kan ni styra vart ni, alltså ni båda är ju liksom, ni är stora och ni har hållit på länge. Kan ni cherrypicka lite grann vart ni vill åka utifrån? Ja, var ni är intresserade av? Nu för tiden gör vi verkligen det. Vi gör ju inte så här. Vad ska man säga, vad fan, det är som lite som där. Men det är som en hobby för oss. Fast det är inte en hobby. Alltså, vi gör det här bara för att vi tycker att det är kul. Det är inte, vår ekonomi är inte beroende av det här. Det är ingen annan. Alltså, liksom, förstår du? Det här låter tråkigt. Då väljer vi bara bort det. Mm. Båda har andra projekt som betalar hyran. Är det det ni menar? Ja, eller precis. Projekt och jobb alltså. Ja. Just. Är ni tacksamma över att ni får chansen fortfarande? Känner ni liksom en glädje? Och att, kan ni... stå på scen och tänka så här, fan, det här är, jag är fan tacksam över att jag kan fortsätta med det här. Kan du ta in det? Mm. Jo, på ett sätt, absolut. Du vet, det är fullt med roadkills längs vägen på rock'n'roll-vägen. Man är inte en av dem, det är ju tur det. Men jag vet, sen är man så här, vi är ju liksom, jag ska inte säga kämpa, men man har investerat jävligt sjukt mycket tid i det här. Och på något sätt är det så här, om vi känner att man var lav så skulle man vara bortglömd om en vecka. Det är inte så här, för någon annan skulle man göra det heller. Det är bara för att man själv vill, typ. Det är inte så här, man får ut något av det. Alltså, och därför gör man det. Och det där värderar jag och omvärderar jag hela tiden för mig själv. Liksom så här. Är det någon poäng med det här? Eller liksom, vad fan gör jag det här för? Och är det... För det är mycket som är jobbigt med det. Mycket som kostar en massa. Mm. Alltså tid, pengar och kraft och energi och allting. Men det måste ligga lika mycket typ kul i andra vågskålen. Eller glädje som man får ut av det. Liksom. Pratar man inte om hur lång en karriär är? Alltså... Jag tycker inte det. Jag håller på med inte riktigt en karriär. Jag vet inte hur du ser på det, Frans. Nej, inte kanske. Men det är ju en skillnad. Alltså, det vi håller på med så... kan man ju typ hålla på med tills man dör på scen. Mm. Alltså det kan man ju inte som fotbollsspelare. Det är ju en karriär. Det är ju en kort tidsspann liksom. Men jag ser inte något så här... man kan göra det här. Det har ju många före oss bevisat liksom. Att man kan hålla på med det hur länge man vill. Sen att folk utifrån kanske tycker att man är superpatetisk liksom. Eller någon så här, inte vet jag. Men det får man ju bara leva med. Jag tänker tvärtom. Att många av dem som håller på längst får man ju känslan av att anledningen till att de gör det... Eller många av dem är för att de har så hög burn rate. Att de har satt i situation där de måste vara Keith Richards. Ja. Jag har dålig koll på just honom. Men jag menar, tror ni att ni kommer att ha drivkraften tills ni dör på scen? Men tänk, jag såg att typ Metallica hade spelat i Göteborg. Eller ska de spela idag? Eller, de har jobbat på länge. Ja. Jag tror att de vet nog inget annat. Nej. De skulle ju bara, vad fan ska de göra? De kan inte gå ut så här, fiska och surfa på heltid. Det skulle de
Det skulle bli tomt i deras lite om de inte får höll på med det här. Men grejen är att anledningen till att jag frågar om det är att jag kommer när man snör runt på SVT och så var man på mästerskap och man... Om man tänker man började en gång i tiden så hade man ju drömmar. Tänk att jobba på VM eller EM eller åka på OS och så här. Jag tänker att ni hade ju drömmar någon gång att när ni började spela musik att få åka på de här Europaturnéerna och liksom träffa publiken på det sättet, välja de grejer man vill. Men sen är det ganska lätt att man börjar hamna och fan vad dålig lås eller det här var inget bra, vi fick inte det här, vad fan, ljudet är inte så här. Alltså att man glömmer bort någonstans vart fan man börjar och vart man börjar någonstans. Och men den, mitt mål liksom, har man... ändrats jävla mycket. Man var liten för man började, man hade för drömmar då. Då var det så här, på riktigt så tänkte jag att det skulle komma en limousin och en manager med kontrakt och cigarr. Och, alltså man skulle bli Motley Crue och sådär. Och pool och... Det var mer de grejerna. Nu är jag inte så... Det skiter jag i nu. Men jag är bara intresserad av att vi... Att jag, det som är kick för mig med det här är att man gör något bra. Alltså när det sitter, när det är bra, när det, om det är så här, om vi snackar om live typ så här, en kväll på 10 så bara, idag var det bra liksom, det är allting klaffa och man bara var helt transcendental upplevelse liksom så, då är det är därför jag gör det. Eller om man känner att man får till en bra inspelning eller liksom, man får till och skriver en bra låt, alltså det är det som är målet för mig nu, alltså poolen och det där andra liksom laddet och tjejer eller vad det nu var liksom, som man tänkte när man var 15. Det är inte en målsättning längre. Och därför är det här, det finns ju fortfarande bara hela tiden hur mycket som helst att jobba vidare med. Vi är ju så här, det är ju träff och missa typ. Träffprocenten är ju 1% kanske. Så därför så här, jobbar man för att bli bättre. Något som är, ja, det är svårt att tro, men jag spelade trummor en gång i tiden. Och när man sitter och spelar, de gångerna, ja, du lär ni känna det, du vet när det verkligen, när allting bara flyter på. Mm. Det är liksom utanför det givna, men det är bara att man kuggar i liksom. Någon kör någonting, gitarren går igång. Men det är det som är grejen, man spelar tillsammans. Och, när det bara... Exakt, klickar i. Ja. Den känslan är ju så sjukt jävla mäktig. Ja, när det är det som blir... Men det måste ju vara känslan samma sak som ett fotbollslag. Mm. Ja, absolut. När det går rätt och det bara flyter på. Det är ett lagarbete. Det är en grej. Exakt, lagarbeten. Mm. Och lagarbeten tycker jag är fint. Ja, det finns något väldigt coolt med lagarbeten. Samarbeten är man ju intresserad av. Alltså när det är så här, det funkar för alla. När alla åker på en grej. Ja, man kämpar tillsammans för samma grej liksom. Mm. Är det inte, jag tycker det är sjukt. Har ni varit med om det? Om man tar... band som hatar varandra men som funkar ändå. Att det där lagarbetet funkar men inte utanför. Exakt. För man tänker ju att det jag tycker den är rätt intressant. Intressant. Mm. Kan väl nästan vara lite gullig på något sätt eller vad man ska säga, det är så här som en gammal trött par som har grälar hela tiden men som har de great sex. Du vet så här, det är så här, de kan den grejen. Ja. Hade du velat det är jättevanligt bland. Hade du velat ha den relationen att de hatar varandra i great sex eller tvärtom? Jag vet inte, det är svårt. Man får liksom då får man hitta den där vänskapen kanske på något annat håll. Hur är er fördelning i bandet? Vad är ni bäst bakom eller på scen? Vilket är bäst? Vilket är bäst? Det var någon annan fråga jag skulle komma. Vilket är bäst, sexet eller vänskapen? Då tar du vad ni vill. Jag bara var på väg. Vi försöker nog hålla att det ska vara lite både och. Alltså det är inte, jag tycker inte det är kul i och med att det blir så mycket. Det är som sätt att umgås. Jag och Frans har varit på Ray hur länge som helst. Vi är liksom, för oss är det sätt att ha ett projekt tillsammans med vår vänskap. Liksom. Det är det. Mm. Så det måste... Jag skulle inte tycka det var kul om vi var osams. Då skulle man skita i det. Ja. Även om ni skapade fucking magi på scen i Tyskland. Det är det som är... Det är en timme magi och sen är det liksom 23 timmar att man ska vara sur på varandra. Det är inte kul. Men då blir det också pool och cola och brudar. Det är det som är problemet. Att det är liksom... Pool och cola. Ja, men vad har du drömt om? inte cola när jag var lite. Men, inte, pool och brudar kanske. Alltså koka cola. Limousin. Exakt. Men du, förra gången ni var här så snackade vi lite grann om inmarschlåtar. Kommer du ihåg det? Mm. Just det. Var liksom... det finns en massa olika... Mm. Och där tänkte jag på något sätt spela upp min favorit från Allsvenskan, eller den jag tycker är bäst. För det är liksom, ingrediensen är någonstans, vad står laget för? Och, liksom, och då tycker jag liksom MFF har ju prickat helt rätt. Liksom. De är lite pompösa och rätt, de vinner mest. Och det. Vad heter de? Krösus, någon tät jävel
I Kalanka tror jag det är. Kanske Stork i Bamse. Krösus i Bamse. Ja, det är Bamse. Och Joakim von Anka. Men vadå, vilken låt har de då? Ja, men det är så här, vi älskar Malmö FF. Den är lite så här, opera liksom. Den är skriven speciellt för dem. Ja, exakt. Den är lite italiensk. Okay. Ja. Det är lite sådär. Pompös, ja, stor, svulstigt liksom sådär. Och så står de i... Som outsider kan man ju tycka att det låter ganska tantigt. Ja, men den är bra. Men hade jag varit MFF-are hade jag kanske älskat den. Och när man kollar på dem så vet man att de har vunnit mest och de är så självgoda. Och alltihopa. Vilket de har liksom, de förtjänar att vara det för att de är väl Sveriges bästa fotbollslag. Genom tiderna. Ah, okay. De leder maratontabellen så de kan göra det. Blåvitt då som ligger tvåa fick till en väldigt bra med Joel Almes. Joel Almes som... Ja, han har ju tagit en av sina låtar. Och snart skriver Poseidon. Snart skriver Poseidon heter låten men sen har de skrivit om en existerande låt till att bli det. Okay. Och AIK tycker jag fick det är ju en Elvis Presley-låt med honom. Med Last Farewell heter det är grundlåten utav Presley som de har skrivit om till HV AIK. Och så här, och Bayern har ju en Kenta-låt just idag är stark och Djurgården har ju någon gammal så. Men sen så har vi vår kollega här i Fotbollsmorgon. Han är chefstränare i Stocksunds IF. Han heter Fabian Ahlstrand. Och de spelar Division 6. Och de har en inmarschlåt. Ja. Ganska nyskriven. Ja. Och jag tänkte att nu när vi sitter med musikexperter så ska vi ta och lyssna på den så får ni betygsätta den. Ja. Måste vi ha hörlurar på oss nu eller? Vi testar här. Nu ser här, bilden här är ju, ni ser ju E18 här som dundrar förbi. Har man en gång lovat stanna? Det låter lite Mauro Scocco. Eller hur? Vi säger det lite. Ja. Jag tycker det är fint. Vadå? Det är väl, det är grymt. Det är härligt att de har en, gör en egen låt. Så det är ju, men, allt sånt där är men ju... finns det mycket ängar i Stockholm? Ja, jag satt och tänkte på det. Jag är inte så här hemma i den trakten. Nej. Är det, vad är det för område? Är det orten nej, Stockholm, stil eller det är mera brattigt va? Ja, fan. Okej. Okay. Ja, då kanske de borde haft lite mer sådana inslag i texten. Exakt. Vi är uppfällda... Stora villor och poler och land. Kragar, ja. Det hade varit tomterna och helikopterplatser. Exakt. Ja, det hade varit coolt faktiskt. Nej, inte jag. Nej, det var det var fint. Jag tyckte det också. Men jag har ju... Man ska aldrig glömma att det finns de som bor på fel sida av tracksen även i glassiga områden. Ja, precis. Det finns de där och det är nästan en... Nej, jag ska inte säga att det är ännu jobbigare, men det är inte nog... Jävligt kul om man bara sjunger om höghus. Det enda hyreshuset i Stockholm. Ja, precis. det är den här har, om jag ska vara... För nu hör vi den ju utan klack. Ja. Och vi gör det. Först också. Hur stor är den klacken? Ja, exakt. Det finns inte en. Det är som vi firar. Det blir nog inte så mycket. Det blir nog mer. Det är om 20 år. Men om man ska göra en låt, tycker jag man ska drömma att den ska kunna framföras av en verkligen skrålande massa. Och jag tycker den har en sån komponent. Men jag är inte expert. Nej, men det är ni. Det är precis. Apropå det här kommer jag på nu. Att vi har glömt en sak i fotbollsgrej. Mm. Att vi skulle fixa de här sponsen. Ja, just det. Det känns som att vi snackade kanske om det när vi var här förra. Gjorde det? Kommer inte ihåg. Vi tänkte att vi skulle göra sponsra ett lag. Ja. Mm. Typ. Libertines England har ju ett lag som de sponsrar. Han bara har så här, du vet när som det står Husky. Du har fast det står Lesbic Bird liksom. Ja. Vi hade med något, vad, Robban Plaschik, de bytte i Bagarmossen. Någon tjej knatte fotbollslag eller något sånt. Det hade varit så jävla coolt. Mitt korporlag är akut jakt efter nya kläder. Ja. Är ni sugna så skakar vi handen. När man liksom, det jag tror för att jag tror så här, det skulle nog räcka typ om ett gage vi hade. Gick liksom för att tjacka nya dojer och tröjor till det. Så skulle det liksom... Så kan vi bara printa på Lesbos. Det är så jävla coolt. Ja. Alltså, det där får vi snacka mer om. Har du sett Mighty Ducks-filmen?
Jag minns för länge sedan, men jag vet inte om jag kommer aldrig ihåg om det, jag såg den. Den satte djupa spår i mig i formbar ålder, men den är också en väldigt fin, där får ju han, magnaten där, Mr. Duxworth, han får ju också en egen inramad tröja. Mm. Och det tycker jag man ska komma ihåg som sponsor, att man får ju också, man får ju en egen liten, och detta i sitt fina kontoret. Då får man såklart en egen tröja med sitt eget namn på. Jag tycker det är jag måste bara gå till. Oliver, har vi Oksanas sponsring här? Kan vi få fram den? Tyvärr har jag tagit den till min studio tillfälligt. Jag kanske har bild på den. Ja. Ja. Ni ska se en jävligt bra sponsrad tröja också. Men Oksana, inte hon har fotbollsfru? Jo, precis. Det är Chippens fru. Just det. Ja. Är de fortfarande tillsammans? Ja, absolut, de bor i... Jag tror inte de får skiljas, för de bor nämligen i Saudi. Ja, exakt. Så det är Chippen som avgör när de skiljer sig. Just det. Är han coach där eller någonting? Eller? Jag tror att han jobbar med... Eller spelar han? Nej, han slutar spela, men tydligen kidsen spelar ju där nere. Mm. Och de verkar ju må väldigt bra. Mm. Och är ju, varje gång vi har pratat med dem så är de svineglada. Alltså, vet så. Antagligen för att skattefritt och cashen rullar in. Så. Men... Ja, men sen är man liksom mitt i stormens öga också i liksom det här allmänna civilisationens förfall. Ja, så är de där. Ja, exakt. AC-gathörnen liksom. Ja, exakt. Men de märker ingenting för att de bor på rätt sida av vägen. Ja, det är pansarglas runt er. Man är där det händer, så att säga. Ja, men du, det är match ikväll. Har ni koll på det? Ja. Vad är det? Det är någon landskamp? Ja, vad är det vi spelar? Österrike? Ja. Fan, sorry, jag hade det på tungan. Ja, men jag hörde det. Men vad tycker ni om landslagsfotboll? Om jag bryr mig? Vad tycker ni om det? Nej, det är väl inte så kul om jag... Jo, det är nog kul. Alltså, jag ställer inte in andra planer. Men det gör du. Typ, ja, om vi skulle vara ute på vägarna, då skulle vi sitta och kolla på Frans lilla telefon. Då skulle jag tycka det var skitmysigt. Då är det ju kul. Men jag blir inte jätteledsen om det går dåligt. Så jag förväntar mig ingenting alls. Och du ser inte fram så här, som vi pratade här innan, att fan var nästa sommar i Tyskland just, EM och liksom så här... Jag gillar ju nästan EM mer än VM. Ja. Nej, det är det samma här superkorrupta FIFA som håller i EM? Nej, UEFA, men de är lika korrupta. De är lika korrupta, ja, alla de är det. Jag skulle säga alla de som når utanför. Ja, du ser här. Är det där en? Ja. Det är också vänta nu, berätta om det här. På bilden ser vi då Christians lillebror som i Hanö IF spelade i division... Här tror jag var uppe i division 3 då. De hade gjort en liten resa från division åtminstone 5, kanske 6 också. Och sökte en sponsor. Och hans svägerska då var ju Oksana. Och Oksana kliver då in och gör det här för Hanö IF med Oksana.se, en tyvärr insomnad hemsida. Mm-hmm. Och vi äger ju en sån här tröja och jag har provat den och den är ju... Det, alltså det är världens varmaste plagg. För det, helt, det är bara fort med på magen. Men vad är det hon gör reklam för? Sig själv? Ja, hennes blå... Alltså, Oksana.se. Liberal som bara aktiv på det. Men alltså, kolla... Och den, och valet av bild är ju... Alltså, har någon, det är ju pionjär inom fotbollsspons. Ja, absolut. Har någon använt fotbollsspons eller bara gör reklam för sig själv? För nej. Hon är fan först i världen. Ja, det är ju svinmäktigt. Och precis som Robin säger att vi har ju testat tröjan och det vet man ju med sån rock alltså säger du sådär och klibba fast. Man får inte ha för mycket, det blir kladd. Som en tvångströja. Ja, det blir det. Men jobbigt att spela i. De åkte ur faktiskt. Det gick åt pipan. De orkar inte. Han hade skavsår på magen. Nej, men precis. Så där är ju någon form av... Hon har ju benchmarkat. Ja, verkligen. Det är riktigt coolt. Så där har ni ju liksom light bulb. Bild på er själva. Men har ett nya tyska lag där och just det. Det borde ni kunna sponsra, eller hur? Elversberg. Men de är ju rika, de har ju pengar. Det skulle kosta pengar på riktigt. Ja. Men vi får köpa in oss i något knattelag här i Sverige istället. Om man ska... Jag fattar vad coolt att ha ett eget sponsrat eget lag. Det är fan riktigt starkt. Om vi ska höja ribbarna. Jag vet inte om det fanns när man var liten. Jag vet man kunde få ett företagskort och så öppnade man det så sjöng det. Det hade ju varit coolt om tröjan sjöng er en låt. Ja. Och det är en cool grej. Om man så öppnar en lucka, det blir ännu svettigare. Ja. Ett sånt kort. Ja. Spelarna... Betalkorre. Ännu klibbigare. Spelarna svimmar, vimmar. Ja, så när man springer på plan så flärpar de kortet såhär. Vinden. Du, nej men precis. Vad tror ni, vinner Sverige ikväll? Jag tror
de... Nej, jag tror inte de vinner, men jag tror vi blir kryss. Är Sverige liksom favorittippade? Är vi bättre alltså, statistiskt, eller? Nej, vi har inte vunnit på den här arenan på 18 år. Nej. Jag ser mest fram emot att det ska bli en ny kontrovers med han. Vad heter han? Jan Andersson. Janne och... Du gillar det, reportern. Bojan. Ja, precis. Den gillar du, eller? Nej, jag tyckte det var så jävla kul att han pudlade typ först. Halvpudlade. Och sen opudlade. Han liksom bara gjorde ett, som en sån här... typ rumänsk diktator eller något. Han kan inte se att han har liksom gjort något fel. Han har inte kommit med ett så här återspel igen. Han har liksom massa ursäkter bara för varför det hade gått som det hade gått. Och så. Jag hoppas att jag ser fram emot den fortsättningen. Vilka skickar de ner dit? Var för de skickar ju ner Bojan. Det kan de inte missa. Nej. Det här är ju liksom... Det är ju mer spännande än Kardashians. Tittarrekord kommer det bli. Ja, men jag tror att det är så att säga matchen i matchen. Brukar ni inte säga så? Men det är ju jävligt roligt när programledaren kör den här med sig. Han säger ingenting. Det är jordens fight. Och det tjafsas. Och han gör timeout-tecknet och ingen ser ju när han står och försöker smyga fram det lite. Men det är en av mina större tv-upplevelser jag sett live. Nästan. Ja, du såg det IRL när det hände. Ja, när det hände. Jag har bara sett efteråt. Men fan. Nej. Alltså, jag skämt. För jag fick det. Jag var ju... Jag ryser lite nu. Jag satt i Filippinerna och... Okay. Sen så satt jag och kollade på matchen via någon så här någon stream och sen så började det så här plinga till i telefonen, du vet, så jättebråket. Jag bara, jättebråk, är ju stök på, tänkte man så här, nu är det så här supporterstök liksom eller liknande. Jag bara, men Azerbaijan, vilka vill bråka med dem? Alltså det här är jättekonstigt. Jättebråk. Och sen så började man klicka in på det. Det var ju riktigt bra underhållning. Alltså på riktigt. Och det är det som sagt som vi ser fram emot nu med det här också. Ja. Men du, Zlatan slutar. Mm. Vad tycker ni om det? Det är ju liksom vilken motsvarande musiker skulle lägga ner? Alltså, det här är liksom en av de största i fotbollsvärlden. Lite Mick Jagger. Nej, inte Mick. Ja, kanske i och för sig. Mick, ja, han är också så här oskön. Men jag tänker mig någon som är så här... Har ni träffat? Du har träffat honom? Nej, aldrig privat. Jag har sett honom. Min flickvän har träffat honom. Hon gillar honom. Tyckte han var supertrevlig. Det är sant. Ja, de jobbar på ett filmset så här. Och han då, enligt min tjej då, så sa hon att han var liksom så här... När en människa är trevlig på riktigt liksom. När man är trevlig mot alla i crewet liksom. Och så här, var han det? Ja, tydligen. Oj. Eller tydligen. Förlåt, för jag är Zlatan eller Mick nu? Mick. Zlatan. Zlatan. Ja, Zlatan är... Ja, men Mick Jagger... Nej, Mick har aldrig träffat. Eller, jag har inte ingen i min familj träffat. Tyvärr. Det har varit coolt. Ja, det har varit jävligt coolt. Men måste det inte vara att någon dör då? För det här är ju så binärt. En musiker gör ju alltid comeback. Jag tycker just det. Vem ska behöva dö för att det ska vara jämförbart med... Men det är väl lite... Är inte lite Axl Rose typ Zlatan? Eller? Att han är så här, med fotbollens Axl Rose. Fast han är väl större än Axl Rose? Ja. Vem är så stor då? Elvis eller vadå? Ni menar att han är den? Men... De är mer cool. Det beror på för mig är han extremt stor Axl. Ja. Nej, men någon så här lite mer rock'n'rollig liksom. Ja, precis. Mer rock'n'rollig än Axl och större än Axl. Är det du söker? Ja, okej, det är helt ordentligt. Jag har honom på tunga. Där har du. Nej, men det är väl snarare mot... jag skulle säga att han är mer... Nu är det inte rätt lag i och med att han spelade röda laget i den stan. Men Liam Gallagher-hållet är ju Zlatan mera än Axl Rose. Kanye West. Utan charmen då? Ja, Liam är rolig och sådär. Ja, sen vet jag inte om det är han som att han hävde, han nu har han ju attackerat Noel ganska mycket. Ja, just det. Och Noel, han säger att Noel har tappat det, Noel har blivit sjuk och du vet, fattar ingenting. Men det är ju Liam som har spårat någonstans. Ja, de Twitterbråken där är inte så kul att säga. Alltså. Nej, ja, det är one way. Ja. Det går ju bara åt ett håll. Noel svarar. Nej, det är ju bra att han inte svarar. Men det är ju så storbrorsan. Han har retat igång det där. Sen sitter han bara däremot. Sen han blåser topplockspackningen. Liksom. Exakt. Sitter vid poolen och garvar. Och garvar. Ja, precis. Nej, men Liam Gallagher skulle jag väl kunna säga att han lite. Är. De har sagt att de ska göra comeback nu när City vann också Champions League. Är det bra eller dåligt? Har de sagt det? Ja, eller Liam har sagt det. Liam har sagt det. Ja, men Liam säger det hela tiden. Tror du Noel kommer någonsin göra det? Jag tror inte det. Ja, väldigt svårt. Jag tror inte det heller. Men ge sig in i den där jävla getenboet med han ostyriga dåren. Det går ju inte. Men man vill ju på något sätt, eller både vill och vill inte. Jag gillar ju Oasis väldigt mycket. Men skulle man vilja att, alltså det kan bli crash and burn också. På det. Ja. Det skulle ju garanterat bli. Men du vet när alltså, pengarna kommer. Om de skulle återförenas
så kanske de gör en turnéplan på 50 gig. Efter 2 gig skulle de ju splittras igen. Ja. Ja. Max. Det är ju jävligt coolt. Ja. Så gör de... ställer de andra 48. Ja, men ja. Då blir det fan, då går de ju back på hela grejen. Ja, det gör de. Men de har råd. Ingen försäkringsbolag skulle vilja liksom försäkra den. Så länge Wonderwall snurrar så kommer de ha råd. Så det är ju inget konstigt. Ja, jag vet, men då behöver de inte göra några nya gig för det. De kan ju båda bara chilla. Kanske kan köra ett. De kör 10 Emirates. Ja. Nej, mäktigt. Mm. Du kanske borde göra den att du vet, en representant trycker in dem från varje sida av scenen. Men det är inget kul om de inte blir sams, så blir det ändå inget. Det blir liksom antiklimax. Om de står där på varsin scenkant och är sura på varandra och bara kör skit. Då är det liksom, lite kul. Du är lite antiklimax. Men det var ju det de gjorde hela tiden innan de splittrades liksom. Ja. Jag hävdade ju att Noel egentligen var lite bättre sångare. Jag tycker de ska bara typ ta ayahuasca i ögonen och bli sams. Alltså du menar rent tekniskt? Ja, det kanske. Men Liam hade ju större utstrålning. Ja. Nej, sjukt mycket större. Ja. Noel har ju typ ingen utstrålning. Nej, men vad det är vi det är landade i. Att Liam har ju, det var ju liksom bra för bandet att han dök upp och kom med och sjöng och liksom var den som drog. Men Noel är ju tekniskt bättre sångare på det sättet. Eller? Eller så här, det är en lekmananalys, men här är ju en... Nej, jag vet inte, men jag lägger inte så mycket andra. Alltså, att vara en bra sångare, vad är det då? Alltså, det handlar ju om att uttrycka något. Men på scen så är han ju liksom... Ja, och i studion, alltså, Noel, han är kanske 2 av 10. Liam är typ kanske 9-10 av 10 right. sångare. Då måste jag revidera allt. Det är bara mina åsikter. Det är opersonligt. Åsikter bara. Nej, men du kan ju det här. Så att då måste Det handlar inte om vad jag kan. Det handlar bara om vad jag tycker. Ja, det var många på Zlatans nu sista vandring här som ville att han skulle sluta. För att liksom, snudd på ovärdigt. Alltså, han var men vad tror ni då? Tror han kommer... göra så här en reunion med sig själv. Det går inte. Det är väldigt ovanligt inom fotbollen att man... Nej, men han är för gammal. Ja. Det varit, om han har varit Björn Borg ung så hade han kommit tillbaka. Mm. Just det. Men min fråga egentligen är, vilken musiker som ni gillar vill ni ska sluta av den anledningen att det börjar bli ovärdigt? Som ni gillar, tur att ni sa det. Ja. Men vilken musiker vill ni ska sluta? Jag bara... Ja, det räknar mycket där. Nej, men det mesta är vad vi pratar om. Alltså, Rolling Stones måste ju sluta spela. Mm. Jag tycker inte värdigt längre. De börjar bli för gamla. Nej, men jag tycker inte, det som inte är värdigt är att Mick håller på att tönta sig och struttar omkring och gör så här gympingpass på scenen. Det är inte värdigt. Mm-hmm. Och sen är det inte värdigt hur de klär sig heller. Nej. Eller hur det ser ut. Och sen eller hur det låter. Och sen men det är inte ovärdigt att de håller på. Nej, men de alltså borde... typ Muddy Waters spelar väl tills han dog liksom. Eller Johnny Hooker eller vad fan, vem som helst. Men de chillade ju på slutet. Alltså de sprang inte runt och trodde bara... Nej, exakt. Bara, gör det med lite värdighet. Jag tycker du kan göra hur länge som helst. Bara, men gör det med lite värdighet. Alltså, mitt klär är så här flaxiga... tantkläder och hoppar runt och gör så jumpingpass som Mick gör. Det känns ju totalt meningslöst. Det är inte lite för många. Charlie Watts är borta, då är det liksom så här, men då han var ju så cool så att det fanns inte. Ja. Charlie. Ja, han skötte sig. Ja. Han hade kunnat spela 10-20 år till. Exakt, men han var ändå liksom... Nu när han är borta så blir hur många kan dö och de fortfarande går runt och kanske... Men, god man, men Mick har liksom målat in sig ett hörn där. Alltså, han kan ju inte... Det är som att han och alla andra förväntar sig av honom att han ska liksom springa, du vet, en mil per gig och liksom hålla på och göra alla de där rörelserna och dansa. Eller liksom. Mm. Det är helt onödigt. Han var så mycket cool, man bara satt sur på en palm med solglasögon och sjöng så här. Då hade det ju funkat hur länge som helst, tycker jag. Mm. Nej, men okej. Okay. Vilka ska sluta då, som ni gillar? Som gillar? Då behöver man inte sluta, tycker jag. Om man gillar dem. Ja, men man gillade dem på 80-talet, men nu börjar det bli jobbigt. Det är en bra fråga, men jag kommer inte på någon sådär direkt ur hatten. Kiss. Metallica borde ha slutat efter andra skivan. Metallica skulle ha slutat, Kiss skulle ha slutat, Motley Crue skulle ha slutat, Motley Crue skulle ha slutat. Ja, exakt, det finns ju hur många som helst. AC/DC skulle ha slutat. Hela Sweden Rock borde ha slutat. Ja, alla band som var bra. Och som sen har fortsatt i 30-40 år för länge. Ja. Ja. Mm. Skolkar vi på det? Ja, det är bra. Hela Sweden. Du, innan vi slutar... Motorhead. Det kommer man ha slutat liksom innan 82. Det hade varit världens bästa band. Det är de ändå. Är det han i Göteborg som spelar där? Ja, gud ja. Micke D. SDs, Jimmys bästa polare. Mm.
Nej. Okej, innan vi tänkte så här. Zlatan har haft lite stunder av rockstar inom fotbollen. Men inte liksom haft utseendet av en rockstjärna alltid. Det är liksom, ja, ni fattar. Men vi har plockat ut några fotbollsspelare som vi anser har en rockstjärne-aura. Eller utseende. Och ni får ta ställning om de är liksom, är det eller inte. Kul! Flipp eller flopp. Ja, exakt. Och vi börjar med den första. Ja, förstås. Ja. Kingen. Tre tummar upp. Eller hur? Ja, han är 10 plus. Fyra. Av 9 möjliga. Ja. Där äktar också. Plus att han också brukade typ så här komma direkt till matchen. Fortfarande med päls på sig. Med en kvinna under varje arm. Och så här, det kom direkt från efterfesten till match. Mm. Och ändå var bäst. Och så här. Var inte han sa någon gång att han spenderat alla sina pengar på sprit, kvinnor och ja, någonting mer. Och resten har slösats bort. Ja, exakt. Och han sa väl också, vad är det närmaste in på match du har haft sex? Och så han väl i halvtid. Han visste man festade. Ja, det är en riktig rockstjärna. Ja. Han outrockstjärnar typ alla rockstjärnor nästan. Det får vi se. Kanske blir outrockstjärna redan. Han lever fortfarande, eller hur? Nej, han är en död. Ja. Ganska bra biografi faktiskt finns med honom. Okej, fan vad kul. Han borde läsa. Okej, vi tar nästa. Jonathan Levi. Jag har aldrig sett honom förut, men jag påminner lite om, vad heter han? Zacke. Vad heter han? Vacation Forever? Eller ja, just det. Ja, men kanske lite bra. Så här, lite, vad heter han som är tillsammans med alla tjejer och som är, har så här, IBS? Och, alltså, alla tjejer? Ja, men han har varit tillsammans med jättemycket snygga tjejer. Och alla bara, hur kan han vara tillsammans med så mycket snygga tjejer? Han som är så ful. Så han har gjort ett stort nummer av att han har IBS. Han är komiker. Pete Davidson. Han ser väl, ja, precis. Just lite det. Pete Davidson. Ja, bra. Honom, så här. Ja. Anemisk kille som, ja, men det där kan nog vara något. Nej, det där var inte så bra. Okej, underkänt. Ja. Nästa då? Som en bov i Pokémon. Oj. Ja, han är bra. Han är bra. Lite rocker också. Ja, han spelar ju. Det är svårt att vara. Jag kan ju inte vara opartisk. Nej, du polar med honom också. Ah, ja. Nej, men han är bra. Han är bra. Det är bra look. Ja. Ja. Och allsvenskans mest utvisade spelare, va? Ja, något sånt. Visst är det så? Ja, han fick mycket sånt där skit. Det är ju en bra egenskap i rockboken, är det inte det? Nej, jag tycker och framförallt inte det. Han snäll. Nästan tycker alltid var bra på hemmaplan. Dumt man gör illa folk, tycker jag. För att han tyckte det var tråkigt att åka på bortamatcher. Och att han är nummer 23, dessutom. Vad betyder det? Nej, det vet du. Du får kolla med dina okulta. I numerologin är det symbolen för hasch, eller? och sista är ju Igita. Fan vad fett. Skorpionen. Ja. Alltså när han gör den på Wembley, det är ju helt osannolikt. Är det då när det håller, liksom typ, hade han missat så hade den gått in i mål? Ja, det är den. Det är det sjukaste jag sett. Ja. Alltså han har ju mer... Ja, det där är fan 10 av 10. Vad ska också man säga? Det är, inte, är det rockstjärna? Ja, det är lite... Plus att han ser ut som Kirk Hammett i Metallica också. Ja, just det. Verkligen. Ja, det är finbra. Kolumbianska Kirk Hammett. Ja, han är mycket cola-utstrålning. Ja, och han säkert i det också. Ja. Därför gör han skorpionen. Alltså hur fan funkar ens hjärna när man gör det där upplägget? Det är det sjukaste jag har sett. Fruktansvärt onödigt. För det är inte så här, man får, vi pratade om bicicleta innan. Så här, det är det enda du kan göra i det läget. Ja. Det absolut onödiga som du kan göra i hans läge är ju skorpionen. Ja. Det är bara... Eller när han är ju VM-mästerskapet efteråt ut och dribblar vid halva plan och missar. Torskar han. Ja, och så gör han mål. Ja. Och han liksom såhär, vad ska jag göra? Ja, vad fan ska sparka undan bollen. Vad ska jag göra? Exakt. Sparka upp bollen. Vad hände? Inget val. Har ni några spelningar på gång nu som, i sommar? Ja. Vi har semester hela juli. Och sen augusti. Sen ska vi spela på Way Out West här i Sverige. Och någon mer spelning i Sverige? Karlstad. Ja, just det, Game of Cars, har de gått ut med det? Det kanske är hemligt. Nej, de har gått ut med det. Ja, då ska vi spela med tillsammans med någon. Var det vi och Dungen och... Keller, klar. Ja. Det är ju... Dungen är ju favoritband. De är ju kul. Och sen är det Finland. Just det, Finland. Det ska bli kul. Äntligen. Första gången någonsin i Finland ska vi spela. Ta det jävligt lugnt där alltså. Exakt. Det är stökigt. Vi ska åka dit och ta det lugnt. Ja, exakt. Ja, men lämna inte bussen. Gå från bussen upp på scenen direkt in. Finland. Jag känner att instinktivt att Finland älskar oss. Ja, det kanske, men de är galna. De vann 5-0 igår. Ja, jo. Norden är på gång. Grattis. Ja, då blev det fest och så stack de ner varandra med kniv. Ja, det är så de firar. Det är så de firar. Härligt! Vad härligt att ha det tillbaka. Kolla matchen ikväll. Den kan bli spännande. Ja, det ska jag. Isak kommer att göra 2 mål. Vilken tid börjar? 2045.
Så nej, du menar matchen i matchen? Den börjar efter... Ja, matchen, ja den matchen. Det är den jag tänker på. Trevligt. Den kan nog börja vid 7 kanske. Ja. Eller 8. Fy fan vad kul. När Janne versus Bojan. Ja. Rond 2. Eller tror du att han liksom... Finns det någon chans att han kommer bara vägra gå dit? Nej, han kommer, Janne kommer göra så här. Han kommer bli utvisad. Innan. Ja, av domaren som de måste skicka ut dem. Han vill gå dit, men han kommer inte kunna gå dit därför att han har fått röda kortet. Ja. Fan, man älskar inte. Han är egentligen lite färgstark med den här muppen. Skriv ett livstidskontrakt med han. Sign that guy. Tack så mycket. Tack för det. Tack. Fin sommar. Ja, just det. Ha en bra sommar framför allt. Ja, detsamma för fan. Kör ni hela sommaren? Ja, absolut. Det. Varje vecka. Är det så? Ja, ja. Men inte varje dag menar jag. Måndag till fredag. Okay. Men det kanske inte jag och Robin varje dag. Någon är här. Någon kanske måste tas. Kanske måste, exakt. Det måste alltid tas. Hej då. Myggan! Vi är tillbaka. Så här är det. Vi ska göra ett alldeles litet kort avbrott. Och sen är vi tillbaka. Då ska vi prata om fotbollströjor. Ja, passar för belgarnas hårda kanter och Österrikes toppform. Som vanligt ger det ingen torsk i Tallinn och sen ny euforisk show i Baku. Jag hörde i ert införsnack runt det här. Att det kändes som att du hade mer ångest, Johan, inför att åka upp än vad... Nej, jag trodde ju länge att jag var en vinnarskalle. Sen började jag träffa vinnarskallar och märkte att jag är en förlorartyp. Jag märkte så här att jag blev ganska nöjd med att jag slänger fram ett svar som... Det var en rimlig gissning. Så man behöver inte skämmas. Och då vet man ju att man inte är någon vinnare. Så att man är lite nöjd bara med att inte skämmas. Liksom. Så jag känner att jag har lite för mycket det i mig. Just det. Att bara så här, ja, han visste det kunde vara rätt. Mm. Det som kallas för lucky loser, eller tycker jag passar det ganska bra in där. Det var jag ofta i tennis. Man åker ut i kvalet och så drar sig en stjärna ur. Står man lite för taggad. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. Robin. Mm-hmm. Myggan, yes. Och ni som tittar på oss har säkert noterat att vi då och då har en fotbollströja hängades i bakgrunden. I dagens avsnitt har vi samlat en rad tröjor från olika allsvenska klubbar här bakom oss. Varför tänker ni? Jo, det har nämligen letat sig in ett riktigt fullblodsproffs i studion. En person som kan bedöma dessa tröjor på ett värdigt och kunnigt sätt. Företagaren, poddaren, influencern, investeraren. Men framförallt så är hon troligtvis en av landets absolut coolaste personer och Sveriges mest självklara stylist. God morgon och välkommen till fotbollsmorgon, Nadja. Tack. Otroligt alltså. Gud vilken sjuk, kan jag få den meningen sen? Jag ska skriva den i min Insta-bio. Ja, absolut. jag tänker så här, du ska få liksom kolla in lite grann på tröjorna här. Mm. Och liksom känna in dem. Och liksom sen komma med ett litet utlåtande. Vi ser till mig i vägen. Nej, Myggan, du är aldrig värd. Men alltså grejen är att jag saknar typ en tröja här som jag såg på WWW här igår. Men ska jag göra det nu? Nej, vi återkommer. Vi vet ju att du har koll på det mesta och du får höra mycket också. Har vi liksom, du har ju koll på det snackas om. Du har ju örat nära marken. Okay. Och jag vet att Robin, min gode vän, han älskar skvaller. Mm-hmm. Och är av åsikten att skvaller är liksom ingenting du håller inom dig. Utan Nej. Det ska delas. Det och ska liksom jag ut i världen. Det ska bara ut där ute. Och då undrar ju jag, men i synnerhet Robin som inte vågar prata om det eller ställa frågan. Vad är det smaskigaste du sitter inne på just nu? Hopplös fråga. Eller? Fy fan. Har du något med kungahuset att göra? Nej. Men alltså det smaskigaste jag sitter inne på just nu. Nu ska du liksom inte hålla tillbaka någonting. Nej, men att det finns ingen ansvarig utgivare på det här. Och han som är det är inte här om vi skulle ha någon. Så att du kan säga precis vad som helst. Men det är också så att jag ska kunna gå ut härifrån. Ja, det är en konstighet. Det är inte så många som lyssnar. Du får vara kvar hur länge du vill. Du behöver inte gå ut. Nej, men gud, okej.
Jag tänker inte svara på det. Ja, den tar du. Vi hade en på gång. Jag kan inte. Nej. Vi återkommer till den. Det är typ sommar. Okej, du kan ta en öl efteråt. Ja. Men du får se nummer tre på listan. Den som inte kommer att skapa juridiska problem för dig, men som kommer att göra det lite stelt. Som kommer att göra det lite stelt. Mm. Okej, då kan jag säga så här, att jag vet for a fact att en av Sveriges absolut största influencers låg i natt. Ooh. Men det är ju statistiskt. Nej, men bra. Ja, vadå? Hade sex överhuvudtaget? Ja, men okänd person. Okej. Okay. Ja. Men du vet vem personen är? Ja. Du vet vem influencern är? Ja. Är hen topp tre? Ja. Bra, då har vi ju en tydlig bild på och vem. Och är den som blev legad med topp två? Nej, det är inte två. Har topp sju legat med någon annan i topp sju? Jag tänker inte säga mer. Nej, men ever. Vad menar du? Har någon av Sveriges sju största influencers legat med någon annan av Sveriges topp sju största influencers? Det är väl könsbarriär. Jag tänkte säga så här. Men det är ju bara tjejer som är så stora. Ja. Men sen kom jag på... Det är tråkig inställning från din sida. Ja, det är det. Mm. För att jag kom på att det har de. De har det? Ja. Topp sju. Så här måste man måste ju få gräva lite. Ja, jag fattar. Det här är din... Men alltså tjejer emellan. Jag har hört talas om det här fenomenet. Ja, att alltså, hela Stockholm har blivit lesbiska. Ja, vi är så trötta på män. Är det så? Otroligt intressant. Men ändå rimligt kan man tycka ibland. Ja. Det är faktiskt den största, alltså så, örat mot marken, spaningen, är ju att alla vill bara vara med tjejer nu. Ja. Men det är ju roligt, det är lite som tatueringstrender, att man tänker så här, det ska inte vara trend i något sånt här som känns så, liksom, det känns så fast på något sätt. Men det är nu lite som trend i sexuell... Ja, men jag hoppas att den håller i referens. Sig. Att jag bara så här, nej men det är så skönt, för då får killarna steppa upp. Ja. Alltså, ja. Ja, men rimligt. Sveriges 200 vackraste människor är ju kvinnor. Ja. Alltså, jag kan inte se siffrorna på det här, men det låter ju väl rimligt. Mm. Så då är det väl att om killar steppar upp och ger sig in på den topplistan, då har de på marknaden att göra. Exakt, för att alltså alla tjejer i Stockholm är tior. På riktigt. Alla tjejer jag träffar är så, wow gumman. Och snubbar jag träffar, det är så, jag är typ så positivt överraskad om de kan formulera en mening. På ett så normalt begåvat sätt. Håller vi på att bli liksom någon form av anamma något östeuropeiskt nu? Där, för när man traskar runt där och i Finland så är man så här, vad gör den där tjejen tillsammans med den där snubben? Alltså det här är ju någonting som är konstigt. Ja, där, alltså jag upplever det hela tiden. Att jag är så här, hur händer det här? Det här är ju faktiskt omvälvande nyheter. Vi håller alltså... Krisen i Sverige är djupare än vad jag... Vi går bakåt. Alltså, den är så djup. Ja, det är... Långsamt bakåt. Ja, det... Ut ur rummet och stänger dörren. Precis så. Okay, jag vet inte hur det saknas. Varberg. Ja, Varberg. Så. Men jag ska bara säga en grej. Att, det var lite roligt det du sa, Nadia. Mm. Precis innan vi började gå live. Det var ju att du var... Innan vi gick live. Att du var lite nervös. För att din lillebror var det, va? Som var så här, vad i helvete ska du göra där? Likt. Ja. Du känner inte din lillebror. Men han är i Göteborg. Yeah. Alltså jag är från Göteborg. Okej. Okay. Du har ju det. Nej. Du är klockren göteborgska. Och då undrar jag att, för att han var lite stressad att du dök upp här i ett fotbollssammanhang. Jättestressad tror jag. Och vad är då din relation till fotboll? Han. Eller bara, han är min. Nej, jag skojar bara. Eller jo, men ja. Alltså jag har ingen speciell relation till fotboll. Jag har varit på en fotbollsmatch i hela mitt liv. Mm-hmm. Förutom när man så var kär i någon på mellanstadiet som spelar fotboll. Och det var på en AIK-match för några... För jag, men det är ju för att jag är kompis med Gudettis. Mm. Så att då, nu är jag liksom AIK-supporter. Lårs, all right. Och buffén innan och sådär. Men, ja men förlåt, det är ju livsfarligt att gå på fotbollsmatch. Nej. Jo. Nej. Jo, det är det. 83% av de som inte går tror att det är farligt. Och sen tror jag att det är nästan 90% som säger att det inte är som går. Men det är det gick ju. Ja men alltså, det, jag tror att gå, antagligen var det ju i samband med att Djurgården var där eller något annat konstigt lag. Bayern. Men, ja, Bayern du ser. Men om du går med bara där det är kärlek bland oss AIK och så här, aha, så kommer du se hur mycket kärlek. Och jag kan gå för en träning.
ännu bättre. Ah. Alltså det är så kärleksfullt. Nej, men det kan jag tänka mig. Jag är så kärleksfullt där på Karlberg. Supersäkert. Allt det du tror om att män måste steppa upp och sådär. Där har det steppats upp någon jävel. Där har du steppat upp. Visst. Men på matcherna är det degradering igen. Då finns det borta supportrar. Och de har inte steppat någonting överhuvudtaget. Så att, ja, men jag kan ju också gå runt lite grann. Men hur var årsupplevelsen då? Ja, men alltså, för oss som inte har råd. Ja, den tanken. Nej, men det var ju nice för att man, det är ju lite, alltså jag, alltså då behöver man, eller så här, det är ju väldigt gormigt och väldigt, alltså det är ju en aggressiv stämning. Mm. Ah. Men, ja, men det, alltså det får ni, det är alltså att alltså, jag blir så. Inte där jag sitter. Nej, vadå, på norra stå? Nej, västra. Jag bara, så, det var det enda jag visste. Ja. Det var en stor, stor banderoll. Men jag menar, det är så poliser överallt. Och så var det så, när jag skulle gå in så var det så. Du, om du har AIK-kläder på dig så sitter Bajenklacken där. Så täck dem. Jag bara, men förlåt. Vad är det här? Eller så här, vad gör... Va? Mm. Vad gör de här? Skulle jag sagt. Vad gör de här? Vad gör de här? Vad gör de här? Nej, jag var mer så. Vad gör jag här? Okay. Jag fattar. Rimligt. Men du, en fråga då. Nu har vi rätt ut lite grann kring din relation till fotboll. Mm. Då, det finns ju folk då som tränar ett lag och så finns det de som spelar ett lag. Mm. Så vi etablerar olika rollerna. Det har jag förstått. Mm. Vad tycker du är en lämplig outfit för en fotbollstränare under match? Oj. Alltså... Det är ju väldigt sexigt när man ser dem. När de bara är liksom klädda i, alltså så, ja men ni vet så här, alltså svart så här, alltså träningssätt. Mm. Jag tycker det känns lite konstigt när man ser, ibland när jag tittar på, så här, när man, jag ser att min lillebror tittar på match. Och så står det någon jävel där, chinos. Mm. Alltså man bara, pepp. Alltså vad gör du? Mm. Det känns lite off. Mm. Men alltså, typ, de behöver liksom inte ha matchtröja på sig, men jag tycker ändå att de ska... Kostym då? Det känns ännu mer oklart. Mm-hmm. Man bara, förlåt, men vad... Alltså, vi vet att du tränar. Alltså, det är lugnt. Mm. Det är skillnad på landslag och klubblag, alltså, om det är VM och Sverige spelar semifinal. Jag tycker inte det spelar någon roll. Nej, men jag tror jag tycker liksom att de bara ska... Alltså, ha på er sneakers och ett par sköna mjukisar. Mm. Och en bra t-shirt liksom, det är lugnt. Det är så värdefullt att få de här utifrån perspektiven tycker jag. Samma sak när du sa hur din upplevelse var på arenan. Jag kan bli väldigt trött på det här att fotbollssupportrar är så himla mycket så här. Men det gör så mycket gott och det är inte alls aggressivt. Men om man kommer utifrån så upplevs det såklart som det. Men förlåt, ni kan ju inte säga att det inte är aggressivt. Hur många poliser är involverade i varje derby? Nej, jag håller ju såklart med dig. Sen tycker jag fortfarande att det kan vara värt att gå dit. Jag tycker fortfarande att det är kul. Men det är klart att det är mer aggressivt än jättemånga andra sammanhang. Alltså det är liksom... Men det gör mig inget. Av staten, vad heter det? Alltså sanktionerat våld. Alltså det är... Mm. Alltså förlåt, men det är... Det är det sjukaste fenomenet i världen. Hur många snutar är det Stureplanen kväll? Vad händer där? Alltså vet så här, jag tror att där många samlas och där folk har krökat så är det liksom då kan... Fast väntas, fast alltså det marscherar ju inte hundratals personer mitt på ljusa dagen en söndag från Stureplan till, vad heter den där, till Globen. Men jag fattar, och jag hade inte heller gått den vandringen. Nej, men det är så speciellt. Ja, absolut, och det känner jag också när jag ser den. Därför att där tänker jag så här, där ska jag aldrig kunna tänka mig gå för att det inte är tillräckligt mycket kärlek för mig. Alltså, men däremot liksom... det tåget som går från Stureplan ut mot Solna, där är det kantat utav rosor och ja, jag fattar. Den här... Där! Värdigt! Mm. Värdigt. Ja, Tommy, men vet Söderberg. Du vad? De är svenskar, eller hur? Ja. Mm. Ja. Mm. Men det ser man, ja. För de håller inte på att göra sig till. Nej. Du får gissa här, mannen till vänster här. Han har haft ett yrke under en väldigt lång del av sitt liv. Du får gissa vad det är. Ja, men jag hoppas att det är så plåtslagare eller något. Ja, men bra tänkt, jättebra tänkt. Jättebra tänkt. Jumpalärare är rätt svar. Men båda har ju ändå gått på GIH för att bli jumpalärare. Ja. Så att de är anslutna till LO, båda två. Alltså det är så tryggt. Men Tommy, han till vänster strösslar ju höga betyg på eleverna. Ja. Det ser man ju. Det är ju en jävla skillnad. Men det är ju gympa. Liksom, du klarar inte dansen. Utvecklingssamtal. men Tommy var ju såhär, fan du är trevlig. Det här har du framman. Måste du kunna dansa för att få höga betyg? Ja.
Men du, en fråga jag har. I England helt plötsligt så dök det upp under 90-talet, apropå att det var tjafs och sådär, att man fick inte gå in på ställen och ha på sig sin lagtröja. Mm. Alltså du vet så. Är det okej att lite grann, vet så här, man ska ut på stan och sätta på sig en fotbollströja? Alltså, och det behöver inte, alltså vara... inte om man vill ligga. Nej, och jag tänker inte i ligga-perspektiv nu, utan bara rent generellt att folk har en tröja. Och det behöver inte ens vara matchdag, utan man bara går runt med den. Alltså, det hade ju varit okej om vuxna män kunde hantera det, men det har man ju sett att ni inte kan. Nej. För att det måste vara så mycket poliser vid varenda jävla fotbollsmatch, därför att man måste stänga av delar av arenan så att ni, för att ni, alltså de eller ni eller whatever, inte kan beblandas utan att det blir bråk. Så alltså, i den bästa världen hade man ju kunnat göra det. Men hade det varit okej att vi gör ett tankeexperiment. Myggan har ett gig på Asian Post Office på terrassen. Ja. Och det är en sommarkväll och det är, folk är glada och någon kommer dit med vit skjorta, någon kommer dit med och så vidare. Men så kommer in en kille med en fotbollströja på sig. Ah. Alltså han går ut med den. Är det en okej liksom, ett plagg att ha på sig? Alltså estetiskt? Ja, precis. Ja, nej. Det blir bra. Estetiskt. Liksom. Nej. Okej, okay. då vill så. Får jag säga att det finns olika anledningar att ha en fotbollströja civilt? Det är civilt. Ja, men om du jobbar med att ha det som arbetskläder, om du är fotbollsspelare. Alltså om de där två kommer in. Ja, det är svårt att klandra. Om de har kommit in. Vad fan har du på dig? Det är arbetskläder. Ja, ut härifrån. Man bara, är du på jobbet? Jag tar en Thai vessel, tack. Ja, men det var gott. Nej, men det, jag menar bara att det, och nu kommer jag från så här. Jag är väl en hipsterfjant i sammanhanget. Men man kan ju också ha en gammal... Vet du, jag tänkte, det var precis det jag tänkte säga. Ah. Alltså typ så en gammal OG så Atalanta-tröja eller något sånt. Det är väl en annan sak än att ha en tight Bayern-tröja. 100%, men då är det en del av en stil och det är alltid okej. Men det är ju sällan... Alltså så här, det händer ju typ inte. Nej. Utan då är det... Alltså, så här, det kanske du hade haft det eller någon annan söderkille. Mm. Men ofta är det så... jag hade inga andra rena t-shirtar. Alltså förstår du, om det är ett medvetet ett val just så är det okej. Bra. All right. Du ligger bakom en mängd personers olika outfits. Ja. Carola, Hedda Tjärnstedt, Ikona Pop. Listan kan jag göra hur lång som helst. Så att jag tänkte att vi ska ta och kolla på några fotbollsprofiler och deras klädstilar. Och om du ska, och kan du få bedöma deras garderob lite grann. Och stilar. Vi börjar med en väldigt aktuell bild på en av de största fotbollsspelarna i, genom tiderna i Sverige. Det är alltså Fredrik Ljungberg, det är mannen till höger. Den andra är Anthony Elanga. Det här var ju ett möte som andades bromance, får man ändå säga. Mm. Deras hejdå tog jättelång tid för att de stod så här, men gjorde bäst, no, gjorde bäst, gjorde bäst. Men gud vad gulligt. Mm. Men vad säger de om hans, och han har ju då den här hatten som han håller i, har han också på huvudet. Men just, han har hattar jag också. Oj. Alltså, nej. Alltså förlåt, nej. You can't take Halmstad out of... Nej, alltså... You can take Fredrik out of Halmstad, men never Halmstad out of Fredrik. På riktigt. Ja. Alltså, det... Nej. Alltså, det är... Det är för mycket som pågår. Mm. Och det är så här... Det, jag hade kunnat leva med det om utan huvudbonaden. Mm. Men det är också så här, man bara, bro, inte du typ så pushar 50? Jo, det är korrekt. Varför klär du dig som en 16-åring? Mm. Du, frågan är väldigt relevant. Okay. Jag var hård, tycker jag. Men grejen är också så här, han är ju alltså i ansiktet snygg. Han är ju inte ful. Nej, snygg. Snygg och snälla, vad alla tjejer på 90-talet kåta på honom. Mm. Ja. Alltså det var ju en massa psykos. I synnerhet när han åkte upp och gjorde Calvin Klein. Nej, men snälla rara, så han har ju alla förutsättningar, men nej. Nej. Men på andra jeans skulle han kunna göra topp 7-listan hetero igen. Men det kanske inte är hans ambition. Med ett par andra jeans, absolut. Alltså verkligen. Jag fattar. All right, nästa då. Serge. Men gud! Gnabry. Nej men snälla, alltså 10 av 10. Gud, jag är förvånad. Det är en fotbollsspelare. Ja, jag har aldrig sett en fotbollsspelare som ser ut sådär. Mm. Herregud, nej, 10 av 10. Det har hänt rätt mycket här. Alltså jag hade inte legat med honom med den där outfiten, men 10 av 10. Jag fattar. Nu då, nästa är ju... Det här är väldigt bra att du säger det, för den här typen av bilder cirkulerar ju på fotbollssammanhang för att man ska håna.
Alltså inte från min sida, men man kan säga liksom, britterna tycker att han ser ut som skit. Men snälla, britter ser ut som skit. Exakt. Vad fan vet de? Och därför tycker jag det är så skönt att få höra dig från rätt sida om vem som stylar Carola, om att det här är snyggt på riktigt. Nej men gud, jag kan inte bli identifierad som jag gjorde ett jobb för L. Ikona pop, säger jag då. Alltså ja, för mig är det bättre. Den som har klätt Carola. Allt kommer alltid vara det. Ja. Vi går vidare med nästa. Jackson Irvine. Ja, men den konstant med det här programmet. Ja. Jättebra. Alltså, gud, jag är förvånad. Men alltså, ser du inte här? Titta. Ah, ja. Så, alltså, absolut. Lookalikes. Nej, men alltså, wow. Men vad är det för konst, vad är det för gul... Australien. Han är från Australien. Han är från Australien. Vad tycker du om den? Nej, den är inte så fin. Nej. Nej, alltså jag gillar det där. Det, alltså, ni vet att fotbollströjor har skadat min förmåga att blanda skarpa färger. Jag fattar. Jag kan liksom aldrig ha svart och typ grönt eller gult. För att jag tänker bara på så Gais och Häcken. Jag fattar. Och det vill man absolut inte göra. Nej, man vill. Nej. Nej. Men svart och gult. Men vi går vidare med din kompis då. Ja. Men okej, det där, han är ju stylad där av min andra kompis, min stylistkollega Gorjan. Mm. Så att det här ger jag 10 av 10. Och jag ska faktiskt säga så här, att jag får ju ibland sms av John innan han ska gå. Han bara, kan jag ha på mig det här? Eller videos. Och jag måste faktiskt förvånansvärt ofta säga att jag godkänner luxen. Om du vill får du gärna skicka vidare de videoserna hit. Fotbollsmorgon. Fotbollsmorgon approves också. Vad det nu betyder för dig. Men alltså det som John och många andra fotbollskillar, de går i fällan ibland att ha alltså synliga logotyper. Och nu menar inte jag Gant eller alltså så här OG-märken, utan då är det så Fendi eller Gucci eller Louis Vuitton. Mm. Low hanging fruit att de tar. Alltså det här, är så lågt hängande frukt verkligen. Och det är liksom någonting som alla lider av, som man bara måste liksom, det måste bara tas av och kastas. Jag fattar. Alltså konsekvent från alla fotbollskillar. Jag har ju ikväll typ som Foppa. Ja. Känns ju väldigt kompatibel med Fendi, alltså väldigt så stora logger och utskrivet text, så ingen, alla förstår. You can take Foppa out of Sundsvall, but never Sundsvall out of Foppa. Ja, exakt. Precis, ja. Men också, vet ni vad jag tror att det är? Jag tror att det är att de börjar tjäna så jävla mycket pengar när de är för små. Yeah. Och då blir de liksom galna. Och sen är det aldrig någon som bara, hallå, vad gör du? Nej. De alltså, borde träffa dig tidigare i karriären. Nej, men snälla. Alltså, de borde liksom bara gå igenom en screening. Mm. Det där är jättebra. Alltså, han ser ut som en normal person där. Ja. Förutom att, och det här är en annan grej. Jeansen är för tajta. Förlåt, är det här bra? Menar du det? Alltså det är varken eller. Ah. Det är bara så. Det är en person som är en... Alltså det är så här. Man försöker inte så mycket här. Exakt. Nej. Och det är sexigare än att försöka och misslyckas. Ja. Alltså den absolut... Alltså den fotbollsspelaren med absolut sämst klädsel genom tiderna är ju Cristiano Ronaldo. Bra. För han försöker och misslyckas konsekvent. Jag blir stressad med mina jeans nu, för jag har ju väldigt tajta jeans. Men vet ni vad jag har kommit på? En annan grej som jag har kommit på. Att jag säger att fotbollsspelare har ofta för tajta jeans. Det är ju för att jag har kommit fram till att de måste ju ha stretchiga jeans därför att de har så muskulösa lår. Yes. Så jag känner mig lite elak för att jag säger det. För det kan inte de hjälpa. Det är därför jag har det. Exakt. Du... Väldigt, väldigt mustiga lår. Definierar lår. Definierar du har mitt manspread och innan benen i kors. Ja, exakt. Det jävla spir. Ta bort, alltså, nej, det kan jag inte titta på. Det där är ju Cristiano Ronaldo. Det är ju, alltså, det är... Men, ja, alltså, men det där måste ha varit många år sedan. För han ser inte ut så lätt. Innan för dig. Alltså, men vet du, han, alltså, han började clean up väldigt bra redan innan jag blev kompis med hans fru. Alltså, det här är, alltså jag får ont. Otroliga. Nej, det går inte. Nej. Vi är fortfarande inne på John Guidetti alltså, för dem som sitter och lyssnar. All right, nästa då. Enoch Koffi Adu heter han. Oh my god. Alltså. Han, nej. Det är alltså, that's my point. Alltså, han ser ut som, nej. Och nej. I Solna centrum. Ett stängt Solna centrum. Jaha, vänta, är han svensk? Nej, han spelade för AIK. Han spelade för AIK. Okej, men han, vadå, spelade utländska spelare i Allsvenskan? Absolut. Jaha, okej, jag fattar. Det har vi. Jag förstår. Coolt ändå. Okej, jag visste inte det. Men nej, bara nej. Det ser ut som en melodikryss. Ja, alltså, Nej, men det blir fel. Det blir lite för mycket av det goda.
Jag förstår. Här är han igen. Jag tycker han är skitfin. Alltså så här är det. Där försöker han första killen på Londongatan som ni visar. Mm. Han försöker ju se ut som honom. Mm. Men det går ju inte alls, riktigt nej. Hela vägen fram som vi ser här. Men alltså det här är ju bättre än det andra. Mm. Det här, alltså det här kan jag ändå köpa. Nej, jag köper det inte. Nej, men jag kan liksom förlåta det. Köp inte den. Sen har vi en bonus. Ja. Du ska gissa vems stil det här är. Ja, det här är ju jättespännande. Ja, det måste man säga. Ja. Alltså gud vilken spännande. Cliffhanger. Wow. Ja. Just det. Där är du. Mm. Svår gissat. Då skulle jag ha. Ja. Jag gillar mina... Det var selfies på dig. Ja, nej, jag vet inte vad de håller på att reta mig. För vad? För min klädsel. Jag är inte så klädintresserad. Nej men vet du, det är okej. Tack. Alltså, man behöver inte vara det. Nej. Men det är okej. Men, om man inte är klädintresserad, men ha bara normala kläder då. Ja, exakt. Vi måste lämna mig nu, blir jag stressad. men jag gillade min första där som ni la upp. Den tycker jag är väldigt fin, den tröjan. Men det är bara jag. Den är väldigt luftig när det är varmt. Den är från ett varmt land. Väldigt varmt här. Men nu, så här. Vem ska jag gissa på det? Ja, men de skulle så här, göra någon grej här och hänga ut mig, tror jag bara. Så att det var bonusgrejen där. Jag fattar. Och jag kopplar han är från Borlänge och vill hänga ut mig alltid. Och sen så gjorde jag någon härskarteknik på honom igår. Som inte han gillade. Mm. Ja, så nu får du äta upp det. Oliver heter han. Mm. Vi tar ett snack du sen efteråt, Oliver. Vi var i panelen fick ta ut våra favoriter bland fotbollströjor. Och jag tänker att du ska... Det kommer här på bild. Vem börjar vi med? Ja, vi vill det. Mina topp jag tycker man ska du har så koll, men man måste ha beräkning att här är ju också funktion som ska in. Alltså man har ju inte det kan ju inte vara om man tar liksom Men vadå, alla är väl i samma material? Nej, exakt. Ja, men typ nu är det ju det, men så här, jag gick ju rent okej, du tänker funktion. Jag tänker också så här, fotbollströjor för mig är ju, om man ska hårdra det, Roma har haft väldigt snygga tröjor genom tiderna. Mm. Och de blev ju ännu snyggare när en cool spelare hade dem på sig. Alltså då blev ju tröjan också en del av en spelare. Ja. Och det är ju till exempel Totti i Roma vissa år. Det vet till och med jag vem det är. Ja, man lägger in mycket i det. Då lägger man in rätt mycket i det. Och jag har svårt att släppa den kopplingen med en spelare och tröjan eller vissa... Men jag menar, funktionen ändras ju inte av att den är röd eller blå. Nej, men gud, nej, men jag menar bara, det är som att vi tävlar vilken är Sveriges nyaste truckerkeps. Det är fortfarande en truckerkeps. Exakt. Alltså, det går ju inte, den kan ju inte vara... Nej, och jag ska inte gå in och... Jag ska inte, alltså, nej. Det är såklart, absolut. Och jag har ju gått på det estetiska, men också lagt in vilka spelare. Och vissa lag, till exempel Real Madrid... Tror jag 50-tal eller 60-tal när de börjar med att köra helt vitt. Yep. Är jävligt cool. Sexigt. Men jag kan inte ta det för att det är Real Madrids tröja. Så att jag har ju sådana liksom... Du har sådana begränsningar. Ja. Det har ju inte jag. Nej. Jag är ju blankt ark. Och lite svängningar på storlekar. Ja, så jag har valt mycket 90-tal. Det är väldigt oversized. Det är löjligt stort. Men vi tar kolla på med din. Vi börjar med min här. Det börjar med att den som är längst till vänster, det är ju när AIK gör en retrotröja från 1937. Och jag tycker att dels så är det ju Kärna som är en god vän till mig, men också en mäktig spelare i AIK. Men jag tycker fan de fick till den retrotröjan. Den är så jävla snygg. Vet du, jag håller med dig. Men... Alltså, hade de inte kunnat ha... Alltså, du ser emblemet där, är marinblått. Mm. De hade kunnat ha en marinblå krage. Ah. Och behålla bara Adidas-märket gult. Ja. Mm. Bra input. Men jag håller med. Alltså, otrolig tröja. Hade det varit mörkblått så hade jag haft på mig den imorgon. Mm. Sen har vi ju... Nästa är ju... Ikonen. Är ju Pelé. Och det här är deras outfit från VM 1970. Vet du, det var bättre förr. Ja, mm. Där tycker jag också den lilla detaljen är att snöret i för byxorna gör oerhört mycket. Och kragen. Och tröjan. Ja. Sen är det ju, nästa är ju VM 1986. Och de hade också samma tröja 82, det är Argentinas. Egentligen gillar ju inte jag Argentina, men jag gillar Maradona. Jag fattar. Men just den här tröjan tycker de fick till något jävligt bra. Mm. Och som du ser...
Det är landslagsemblemet. Det är inte nedkletat med reklam eller någonting annat, utan det är väldigt fint. Mm. Och sen så har vi den sista bilden, är ju min stora idol genom alla tider. Han heter Sokrates. Ah, sexigt. Och han spelade i Brasilien också då, 82 VM. Jaha, jag trodde du skulle säga Grekland, men okej. Okay. Nej, precis. Men den är jävligt snygg, den där. Tycker korta shortsen. Ja, sexigt. Men jag, vet du, imponerad över dina val. Tack. Inte för att jag... Nu dömer jag dig för att du... Inte dålig klädstil, men har bra koll. Nej, jag tänkte mer så. Intresserad av fotboll, men har så bra koll. Så lång väg till här. Exactly. Men vilken är snyggast av de här? Sokrates. Mm. Utan tvekan. Mm. Alltså, ikon. Ben också. Mm. Det är sjukt. Ja, alltså... Min son är döpt efter honom. Han heter Sokrates. Nej, gud vad fint. Ja. Men jag fick inte igenom det som första namn, utan det blev andra namn. Ja, jag fattar. Härligt, där har vi det. Du, ska vi ta myglan eller? Ja, visst. Mm. Här är vi. Mm. Oh. Fyra tröjor som förändrar mitt liv. Alltså, vet du, fräscht att du tog med en tjej. Ja, verkligen. Viktigt. Jätteviktigt. Då har vi i ingen ordning alls. Om vi börjar från vänster så är det, jag tog med när Pata i en sån där häftig sneakerbutik i Amsterdam. Som gör lite grejer. Och de gjorde det här med Umbro och en gammal Inter-tröja. Mm. Oh. Så att det är liksom ett Pata-märke-emblem och inte ett Inter-emblem. Så den är bonus. Den är, det är inte en riktig fotbollströja. Oh. Så jag tog bara en fashion-tröja som har fått influenser. Sen så har vi en tröja som David tror jag känner igen. VM90. Ja, med Italien. Jag tycker om Umbro. Umbro är jävligt mycket England. Det är mycket min uppväxt någonstans liksom. Och sen tycker jag den är snyggt oversized. Alltså det är inte galet ännu liksom. Nej. Nummer tre, mitt lag, Liverpool. Det här är väl den, jag var 14 tror jag den kom. Jag gillade de här fartränderna. Jag gillade candy, jag trodde det var godis på riktigt. Jag förstod inte att det var tvättmaskiner förrän jag var mycket äldre. Det tog lång tid, vilket också gör den här tröjan lite speciell för mig. Och sen så följer jag helt pladask för det här. Det sa jag igår också, det här Venezia samarbetet de gjorde med någon designer för några år sedan. När alla tröjor blev skitsnygga. Men det blev ju väldigt snabbt den form av hipster grej. Men det förstår jag. För att det är snyggt. Ja, exakt, för att det är snyggt. De liksom tog in rätt personer och gjorde en fin kollektion. Det som är, den tröjan Liverpool hade innan den här, som var mer rödaktig, är också jävligt snygg. Liverpool hade ju under... De bytte ju så här Adidas och olika sponsorer där. Men de hade ju en period mitten 80-tal när det var sjukt fina. Jag fingrade på en 82, en helt röd, lite tjockvit. Jag gillar ju det egentligen, i grunden så gillar jag när det inte är en sponsor egentligen, om inte sponsorn är on point, som det är i det här fallet. Nej, men jag var tur liksom med Carlsberg och Candy. Exakt. Och samma sätt att jag fingrar på de här, jag älskar de här typ Dreamcast och Sega-sponsorerna. Och Fiorentina hade Nintendo, den är ju jättefint. Chelsea hade Commodore. Men sen så älskar mig också när när det finns en relation mellan att sponsorn gifter sig med klubben på något sätt. Pirelli i Inter. Superbra liksom. Fint, liksom. Men snälla, men den är väl borta nu? Ja, ja. Det har ju till och med jag fått med mig. Mm. Tyvärr. Ja, tyvärr, verkligen. Var ersatt med någon skit eller? Ja, säkert något. Det var väl något så spel? Eller krypto eller något sånt skit? Ja, både sämsta och två värre. All right, vi tar Robins. Det här kan ju bli precis hur... Jag är så nervös. Vi har lite olika tankar här då. Uppe till vänster så har vi alltså svenska herrlandslagets kläder. Tidigt 80-tal. 88 till 91. Den placeringen av Sparbanken är bra alltså. Precis, och jag tycker att här ska man lyfta fram att ni kommer in på Candy och på Pirelli och sånt där. Mm. Spons kan vara snyggt. Nästan inga landslagströjor är det, men här tycker jag tycker den är jävligt clean liksom. Jag håller med. Alltså OG, alltså Sparbanken. Det var bättre tider. Eken, Sparbank Eken. Nej, alltså det var liksom, det var... Men det var ännu coolare om de bara hade Eken där. Ja, visst. Och skit i att lägga till Sparbank. Alla vet. Fast alltså... Ja, jag fattar. Jag fattar. Lita på mig bara. Right. Sen kommer vi till Nigeria 2018. Nigeria är ju ett av de här länderna som har legat i framkant med att vara lite edgy. Alltså svenska tröjorna har ju sett likadana ut nästan sen det där. Men de har ju lekt med sina färger och sina mönster. Och här tycker jag de hittade hela den här... Det kom ju liksom... Det är lite som din Venetia, så kom det ju liksom necessärer och det kom hattar och sånt där. Jag tycker det är väldigt behagligt att se på. Även om det är lite psykedeliskt så tycker jag de träffar
rätt sida om nice. Verkligen. Jag håller med dig. Verkligen. Går bra det här. Går bra det här. Mm. Och sen för att inte tala om på damsidan på i landslag så har de alltid varit bättre än herrarna de senaste åren. Och där Nike i VM 2019 då. Så är det framförallt borta, nu syns inte det så tydligt här, men det är att de här pricket är svårt. Mm. Det är väldigt, på raka arm har inte det så bra. Jag tycker, för att vara prickigt så tycker jag den är vrålfet den vita, men det är bara trikoloren med röda strumpor, vita shorts och clean blå tröja. Den köper jag, men det andra... Prickiga går inte hem mot det. Trying too hard. Alltså, swing and a miss. Mm. Får jag hacka i mig då? Alltså, jag är ledsen. Det ser ut som en Polan och Pyret reklam. Ja, det gör precis, det. Det är som lyssnar då. Vi tittar ju på en från en reklambild. Liksom. Men vilka är det? Frankrike. Frankrike. Ah, landslaget. Mm. Ah, mm. Mm. Men också eloge att du tog med tjejer. Ja, självklart. De är ju numera de är ju bättre på att göra tröjor. Men bra också. Det gick inte så bra för dem där mästerskapet. Nej. Ibland kan man tro att så här, tröjor blir legendariska för att de vinner. Ja, visst. Och röker kvarten liksom. Så därför tycker jag att då är de ju snygg om de till och med är bra snygga när de är dåliga. Ah. Och sen är en bonus. Bara angående spons. Att man kan jobba lite annorlunda. Det är en ganska ful tröja. Mm. Men här har vi den tröjan då. Den är ju ingen speciell. Men här har Burger King, sponsorn, klivit in och lekt lite med konceptet. Och nej, men sluta. Som målskytt om man lyfter över tröjan. Nej, men sluta, vad kul. Lägg av. Ja, för de gör ju alltid det. Håller på att ska klä av sig. Ja, men alltså, jag vet inte, den är snygg, men jag älskar box utanför. Jag fattar, ja, jag fattar, men det är liksom, det är en sån tröja jag föreställer mig att man köper på så Walmart. Ja. Finns den med som en mörkhyad gubbe när man det, eller måste en mörkhyad spelare när han mål få väldigt blekt ansikte? Ja, det är en god Det är en väldigt bra fråga, men vet du vad, jag tycker att bränden, det spelar ingen roll. Uppfattat. Jag fattar. Men jag fattar, alltså, ja. Burger King är mycket att jobba på med den där kungagubben. Han dyker upp ibland. Ja. Han är inte alls lika känd som The Colonel eller de andra snabbmats. Ronald. Nej. Ronald. Nej, skulle han dyka upp på en ikonen Ronald. Mm. Alltså den enda människan som någonsin har existerat. Exakt, som man känner till. Nej, men snälla, rara. Burger King är ju ett haveri bland snabbmatskedjor, tror du? Ja. Skulle han dyka upp på ens barnkalas skulle man ju ringa polisen. Man skulle inte känna såhär att han var hemma där. På, alltså man skulle ringa 112 direkt. Vem är du? Vem ska du föreställa? Det är en ful gubbe här. Alltså nej. Alltså han har blivit utslängd från Leos Lekland direkt. Ser du inte vem är? Okej, låt oss ta de här tröjorna vi har i studion då. Mm. Och ska vi börja bakifrån mig här då. Där vi börjar med Hammarby då. Deras årets ställ. Det är Craft som är tröjtillverkaren. De har ju då Husky Choklad som sponsor, men i övrigt ganska clean. Vad tänker du? Jag gillar den. Den är faktiskt en av mina favoriter, ska jag vara helt ärlig och säga. Jag tycker också att Husky känns så... Jag känner inte till det, men det känns så... Alltså, kexchoklad, både och. Ja, de är ungefär utanför topp 1000. Så att, men... Så de är inte inne på 200-listan. Nej, okej. Okay, det är också att det är Kraft som gör tröjan. Ja. Det är inte Adidas, Nike eller Puma. Och vet du, det känns också trevligt. Mm. Alltså det är lite Umbro. Ja, man gillar Umbro. Man gillar Kraft. De har ju tagit det här. De har ju tagit den här delen. Och även gjort träningsrosjackor liksom. Oh. Som har fått lite uppmärksamhet. Viralt. Ja. Alltså, okej. Okay. På ett bra sätt eller på ett dåligt sätt? Vad tror du i fotbollsvärlden? På ett dåligt sätt. Ja. Det hånas en hel del. Det hånas. All right, okay. Vi går vidare till BK Häcken. Hisingens stolthet. Jag är från Hisingen, så det smärtar mig. Bästa lag. Är det nu? Just nu. Mm. Då var nästan guld förra året. Ja. Okej, okay, men... Och vi kör ju Puma och är ganska klassiskt sina färger. Ont i ögonen. Jag kan liksom inte ens titta på den. All right. Också att så här, att då, det är stackars... Alltså att de... Jag vet inte vilka de där Billström, Rimer och Andersson är. Men det, ja, är, men det är väl säkert något jävla byggföretag i Göteborg. Exakt. Vilket jag respekterar, ska jag säga. Mm. Alltså alla byggarbetare från Göteborg är ikoner. Men... Ge fan i att sponsra Häcken. Nej, ni kan sponsra Häcken. Men alltså, det där är inte fint. Nej. Alltså, det är inte bra. Alltså, det hade kunnat bli bra. Det hade kunnat bli icons från Hisingen. Det är, alltså, så här, men det är inte bra. Det är inte bra. Punkt. Nej. Stockholms stolthet. Mm. Aha, okej. Okay. Grejen är sån här. Djurgården. Djurgården. Jag ska säga så här. Att Djurgården
Malmö FF, den hänger de här, Malmö? Nej. Nej, det var de, jag saknade två, Malmös och Sirius, för det var mina favoriter. Och Varberg. Och Varberg. Mm. Okej, okay, men, och Djurgården, alltså så här, jag gillar den färgkombinationen. Ah, okej, jag håller mig sen. Alltså Djurgården, jag älskar färgkombinationen, ljusblått, marinblått. Men, den loggan, mitt, alltså det är inte heller fint. Alltså det, den förstör allt. Mm. Alltså, det är prioritet finans där. Ja, och inte att det är prioritet finans, utan att den har bara blivit placerad. Alltså hade det stått Sparbanken där så hade jag inte haft några problem med den. Mm. Men det känns bara, alltså nej. Vi går vidare till mitt sommarlag. Som är, det är Kalmar FF och deras Select-tröja. Den är jättefin. Jättefin. Den är, och vet du, den ser ut Låt som en... Låt mig presentera... Jag ser. De där. Jättefint. Är de okej? Okay? Ja, alltså det är så bra gjort. Det är smakfullt. Och det, alltså så här, jag hade köpt den i 4 storlekar för stor och haft den till jeans. Mm. Och Chanel-väska till. Ikoniskt. Bra om dem. Mm. Alltså ja. Jättebra tröja. Mm. Kraft är inne och snurrar igen. Denna gång i Göteborgs största klubb. Och det är IFK Göteborg. Som får in lite gula nyanser i sin. Ja, eller guld. Ja, just det. Där nere, ja. Mm. Alltså, den är okej. Den är... Men, alltså... Men den här lilla detaljen där de en textrad från liksom, deras inmarschlåt. Vi glömmer aldrig änglarna. Som ligger i kragarna. Men den syns ju inte. Nej, men ändå... Ja, som... alltså, det är säkert sentimentalt för folk, I guess. Deras bortatröja då? Men varför är den gul? De har bestämt sig för att de ska ha gult i år. Ja, dåligt beslut. Men är det en ful tröja? Det är en ful tröja. Okay. Det är ju... Vet du, grejen är att snittet på... Det är ju bra snitt på den. Om man jämför, alltså det är ju bättre snitt på den än vad Kalmar är. För den är liksom... Den är lättare att stoppa in i shortsen. Mm. Och håller sig där. Men... Nej. Den hade ju sitt emblem centrerat, tankar. Ja, jag gillar det. Mm. Jag gillar både centrerat och där vid bröstet. Och det... jag vet inte. Jag är bara så trött på Göteborg, typ. Alltså, man bara... Nej, jag förstår det till 100%. Det är så, du, alltså, allt känns bara boom. Jag tänker att, precis, du kan... eller du kan ta lite ansvar nu för... För det här är Mjällby då. Tänk på att de är fantastiska, Mjällby, och skickar upp en tröja till oss. Och sen så skriver de sina autografer på den. Så att de är ju inte där egentligen. Nej. Det är inte så att de har hybris och skriver autografer. Jag tänkte vad... Utan det, de har bara gjort det åt oss. Så att du får försöka tänka bort... Autograferna? Ja. Alltså, den är... Vet du, jag har inga... Den är bättre än Häckens och så. De har liksom... De har gult och det får de leva med, typ. Och det har de hanterat på ett smakfullt sätt. Ingen men, sponsor? Nej. Men förutom Puma då? Nej. Ja, just det. Nej. Men de är alltid med liksom. De är alltid med. Jag fattar. Jag fattar. Men jag gillar de här mesh-detaljen i... Mm. Men alltså de... Alltså... Varken eller. Mm. Jag är okej med... Alltså it's whatever typ. På tal om spons då. Nu går vi till andra sidan av spektrat. Ja, nu är det Degerfors. Där är alla som bor i Degerfors måste betala in en och synas på tröjan. Och vet du vad jag ska säga om det här? Nej. Det här är... Det är typ som att de bara... vi kör. Ja. Och det blir... Alltså det är så fult så det nästan blir snyggt. Mm. Det går varvet runt. Det går varvet runt. Det är som min klädstil. Men förstår ni? Alltså de är bara så... Nej, vi kommer inte ens försöka göra det här snyggt. Så vi bara smackar på dem. Det är någon jävel, det är någon från Degerfors som bara har satt dem... Han har sett till att de är så centrerade, typ. That's it. Och att så här, typ de som inte knappt får plats, de är liksom uppe vid armarna. Och så blir det bara snyggt, typ. Vad tycker du om deras klubbmärke? Och vet du varför det är så snyggt? Det är också för att... Alltså... är det tjejtecken eller killtecknet? Nej, det är deras klubbmärke. Ja, för det är kill och... Är det järn är kvinna, va? Det är, väl någon gruvkoppling, tror jag. Eller? Tänker jag fel nu? Nej. Jag tror att det har med bruket att göra på något sätt. Ja, den där Nordic Wellness-loggan i bak... Den hatar jag. Mm, men vet ni vad som gör att alla de logotyperna fungerar? Nej. Det är för att McDonald's är med. Hade McDonald's inte varit med så hade det varit skit. Ska jag säga min favoritdetalj med det här? Det är järn! Järn är det. Ja, okej.
Min favoritdetalj är att det står Värmlands ägg Vibexgård. Det tycker jag är så... Ja, är det deras så hemmaarena? Nej, det står det ena av sponsorerna. Att det är en äggleverantör. Det känns så jävla smalt. Alltså... Men en viss gård. Alltså det är varenda bolag som någonsin existerat i Degerfors måste betala. Grupp. Alltså icons. Nu blir det spännande med Brommapojkarna tycker jag. Ja, du får säga. Mm. Ska jag säga? Mm. Alltså, nej. Mm. Tyvärr alltså. Vad är det som skaver? Det är något som skaver. Och vet du, jag kan inte ens sätta fingret på vad det är. För att jag tycker egentligen, jag älskar Bauhaus. Mm. Alltså Bauhaus. Vet ni hur bra grejer det finns där? Nej. Mm, jag kan tyvärr inte gå dit för de har sponsrat Djurgården rätt många år. Ja, jag förstår. Men det är något som skaver. Jag vet inte vad det är. Men är det inte i grunden, har de inte i grunden fått till tröjan? Jo, det, men det är något... Det ser ganska snyggt ut från så här svarta shorts till och sen så typ så här, vet så. Men är det inte, jag tycker att stadiumloggan förstör lite grann. Är det det som kanske förstör? Ja, det kanske det är. Den här... Ja. Asymmetrik. Ja, exakt. Ja, men, och grejen är att det är bra med asymmetrik. Mm-hmm. Men det är något på den här som skaver. Jag vet inte, jag kan liksom inte sätta fingret på det. Men det är inte bra. Tack för att ni försökte, men nej. Ja, det är... Sen har vi Halmstad bollklubb. Den blåa där. Och där har vi ett exempel. Förlåt, nu avbryter jag. Nej, kör. Där har vi, alltså så här, jätteful. Men Degerfors, alltså Logomania, ascool. Jag vet inte vad det är. Det kan vara färgen. Det är för mycket sponsorer på. Ja, det är för eller mycket för lite. Eller för lite. Mm. Alltså det är där, alltså förstår du? Det, alltså, och det är också så här, vad är Click It Up by ErgoSafe? Och det osexigaste jag har hört. Mm. Getinge. Alltså, de har liksom, de behöver liksom en McDonald's, en Burger King. Alltså de behöver något coolt. De behöver Bauha. Alltså de behöver något... Klass Olsson. Ja, fattar. Tänk om det var, om man lyfte på den och satte den över, så var det Per Gessles ansikte. Alltså, det hade varit riktigt. Det hade varit. Men det här är inte bra. Nej. Det här är inte bra. Sen har vi mäktiga Allmänna Idrottsklubbens tröja. Ja. Det är... Alltså, så här. Ja, vad är True Color? Och varför står den där? Så här, ID eller ringer. Vem ringer? Mm. Okej. Okay. Men det känns ju någonting ifrån liksom helvetet. Mm. Nej, alltså förlåt, men även du som AIK måste erkänna att det här, man förväntar sig mer av ett lag som AIK. Det, på många plan ja, just nu. Ja, alltså det där förlåt, är förlåt, jag menar liksom jag säga, vi har 99 det. Problem och True Color är inte ett av dem. Men nej, men jag håller med. Jag tycker inte att det blir en perfekt match med sponsorn och så. Däremot såg jag. Och hellre hade jag sagt så här, hellre egentligen vill jag ha en ren tröja. Då hade den varit jävligt snygg. Alltså ja. Utan den. Men cashen måste ju tyvärr in. Mm. Ja, ja. Och du, jag är influencer. Jag har inga problem med sponsorer. Nej. Alltså de ska in. Nej, men jag håller med dig för att det ska väl lite grann med... Alltså för så, alltså det är ett sånt det OG. Över. Alltså det är liksom... Alltså det är liksom AIK. Mm. Alltså det är så. I hear you. Det är norra stå. Alltså förstår du? Det är liksom. Nu alltså, kör vi. Förlåt. Nu jävlar bra vad snack. Vad är alltså så här? Nej. Det står Volvo där. Nej men vad? Nej. Jo men det är bättre. Ja men Åbro är klassiskt. Åbro. Alltså någon. Ja jag visst. Åbro. Var är Åbro då? Ja men ett ölmärke. Jo jag fattar men var är de? Ja men. Kan någon ringa Åbro? Ja exakt. Ja, alltså, ja. True call. Nej men. True call. Ja. Nej men alltså så här. Nej. Men det är kanske just det de har, True Caller, och väljer att inte svara. Mm. Nej, men jag fattar. Men i grunden en vacker tröja, men hade ju... Såklart, vacker. Ja. All right, sen vi går vidare på... nu måste jag ändå säga, det här, snack om att köra i diket. Elfsborg. Mm. Ja, men frågan är om de har kört i diket så mycket så att de liksom åkte upp igen. Det här är liksom, vi har lite Degerfors, alltså det är lite Degerfors situation. Eller det var den McDonalds tröjan där va? Mm. Alltså det här är ju en sån tröja som om så 10 år kommer finnas på Humana second hand. Mm. Och någon jävel, någon hipster på Söder kommer bara, fan vad cool. Svarta Levi's jeans, glida runt, älgen i Hornstull. Öl för 29 spänn, eller vad fan det kostar där. Alltså förstår ni, det är liksom den viben. Fast, alltså, förlåt, men Borås. Alltså, topp 80. Luddigt. Ja, det är tufft. Men,
Jag är lite nyfiken på de här som sitter i midjan där. Kommer du ihåg sauna belt från TV-shop där man ska se svettas på fett? Det känns fruktansvärt varmt att ha dem där på sidorna. Alltså. Nej. Alltså jag ser det hända, det scenariot jag målade upp. Mm. Jag fattar. Jag kan köpa det. Men, låt oss vandra vidare då till den ikoniska. Det här är väl egentligen de som fick till det bäst i år. Det är Malmö, eller? Nej, Sirius. Okej, okay, men då kommer det. All right. Ja, men Malmö... Oh. Är inte det så Inter-ikon? Alltså, den är bra. Jag har inte tänkt alltså, på det. Förlåt, den är så fucking bra. Det är en ikonisk tröja. Jag får en ny vinkel. Alltså förlåt, men de kan kränga den. Alltså, den är bra. Den är så jävla bra. Hade någon dykt upp på myggan-spelning i den tröjan? Mm. Inga problem. Nej, jag håller med. Topp 200? Kanske? Ja, men nej, alltså det finns väl nej, inga män som klär sig i fotboll är på topp 200. Okay. Så vi har liksom om en tjej hade kommit där hade varit... 100%. Alltså jag vill ha det. All right. Spontant. Och Malmö FF, alltså jag tycker, vet du, jag tycker ofta, alltså nu, jag vet ju inte, jag kollar inte så mycket, men jag tycker ofta typ, även typ så gamla intervjuer med Zlatan, så är så, fan vi, snygg tröja. Den är bra. Alltså... För ja, han spelade väl där. Ja. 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 Har vi Varbergs också? Det är inte mer reklam, det får nog mig. Jag trodde de var också... Nej, den är inte bra. Nej. Den är du, inte jag bra. Har en bonuströja till dig utanför. Kan du inte bara för en gångs skull nu tänk bort din Göteborgs trötthet? Ja, jag ska göra det. Oj, nej. Men det där är en tröja. Det är så de ska göras. Det är så de ska göras. Kragen. Nej, men det här är så bra. Mm. Alltså, kolla, sexy färg. Mm. Sexy färgkombination. Öjs, gud, de spelar inte alls svenskan, eller? Nej, superrättan. Tyvärr. Men med den här tröjan borde de gå upp. Mm. Kan man ju tycka. Jättefin. Alltså, de har fått till den så... Vad sa du? Du får den här. Vad gulligt. Härliga öjs. Välkommen ombord. Ja, den är ju... Ja, men jag säger så att den är ju... Overkligt bra. Den är overkligt bra. Mm. Alltså, folk kommer vara avundsjuka på mig. Mm. Ja, verkligen. Och så fråga varför jag har en öjströja på mig. Mm. Ja. Du gillar ju inte ens oss. Tack. Men det är ju saftiga priser om man kollar på de här, vad de kostar. Ja, för man kan köpa de här. Ja, eller? Absolut. Malmös 950 spänn nästan. Älvsborg 700. Häcken 900. Kalmar 725 med 925 med tryck och 999 om du vill ha signerad. Djurgården sticker ju faktiskt ut lite grann där. 1099 kronor. Men det har väl de råd med? Ja, 1100. Jo, men ändå liksom. Alltså det, förlåt. Mm-hmm. Brommapojkarnas finns för 269 kronor på Stadium. Ja, ah, toppen. Mm. Men får man... Okej, okay. Så de säljs liksom i vanliga affärer? Ja, det gör de också. Norrköping. Halmstad BK oklart också. Shoppen på deras hemsida är inte uppdaterad sedan 2020. Och deras nya sida, sportringen.se, hälsar att matchtröjan endast finns i fysiskt i butik. Kommer upp i hemsidan. Ja, okej. Okay. Det känns ju liksom... Ska vi, också, vi glömde faktiskt att kolla på en tröja. Vi kan göra det nu. Det är IFK Norrköping. Så den här kostar 1000 spänn att köpa. Alltså, förlåt, men jag hade inte haft på mig den om jag fick 1000 spänn. Nej. I hear you. Men okej, men vänta, så här, för de, alltså, vem är det som köper de här tröjorna? Är det liksom vuxna män som går in i butiker och absolut. Köper det här? Mm, absolut. Stor del är till sin son eller alltså barn eller dotter. Ja, men såklart. Sen är det ju väldigt stor del fans ju, i alla åldrar, som vill liksom... Som vill ha det där på sig. Ja, man sparar varje år, som man har varje säsongsmatcher. Många köper dem varje år. Ja, mycket samlingar, ja. Ja. Ja, det är mycket sånt, ja. Okej, jag fattar. Man ska inte bli. Men det är ju inte billigt. Nej, nej. Du vet, Bayern 1100, Mjällby, den här i hörnet med autograferna, 600 spänn. Sirius, alltså det är billigt för det plagget du... Ja, alltså, vad ska de ha för den? Ja, 899 kronor. Vet du, jag klickar hem den på ett sätt. Ja, och det är det inga konstigheter. Alltså, vet du, det är de enda som kan ta så mycket för den tröjan. Yeah. För att, vet du, de har också haft den goda smaken och inte har några jävla byggföretag i... Så de skulle kunna ta mer. De kunde ha haft, det är ju ändå studentstad. Alltså, det är, de, vart är de ifrån? Uppsala. Okej, Uppsala, varför heter de Sirius? Vad betyder det? Är det en stjärna typ? Ja, men jag vet inte varför de heter det.
Jag fattar, okej. Mm. Men ja, exakt, studentstad. Värnamo däremot, det finns en replikatröja som kostar 429 kronor. En replikatröja? Ja, du ser den där. Så att, men det finns ingen... Det finns också... Här är matchen. Ja. Åh, fy fan. Ja, 429 spänn. Ja, men nej. Alltså, förlåt. Ja, men... den är svag. White on white crime. Alltså, off, det är inte bra. Nej, gud vad hemskt. Degerfors 995, ja, den är jättekonstig. Degerfors 995, Göteborg 1100. Men sen så de som alltid ska ha värst i klassen då. Vilka är det? Gnaget. Det är dyrt att hålla på Gnaget. 1299 kronor. Och då blir du också informerad om att Truecaller finns. Mm. Alltid. Alltid. Ja. Men, ja, nej. Nej, hörni. Då får ni ändra det där. Mm. Ja, ja. Sans skrift. Och Varberg en 500-ring. Där har vi det. Ja, rimligt. Ja. Klassiska 500-ring. Men utländska tröjor kostar upp till 2000. Absolut. Eller, så, du ska också AIK är snart en där. Arsen, internationella AIK. Säkert 2500. Mm. Liksom. Jättedyr grej. Mm. Ja, det här är big business. Ja, du, jag hör det. Därför är replikan du ser på badstränderna. Ja. Tio, därför de är så stora. Piratkopier. Ja, det blir så jäkla liksom. Ja. Dyrt att köpa riktiga. Ja, men gud. Ja, men köp dem på stränderna. Ja. Ja. Visst. Men du. Nej, det här tycker vi var... Just det. Alltså, Jonas Thern. Vem är det? Jonas Thern, en av Sveriges bästa fotbollsspelare genom tiderna. Hans son spelar ju numera i Värnamo, men blev inte lika bra som... Jag måste Simon fråga på tal om fotboll, alltså på tal om att jag är här. Jag tänkte fråga det. Spelar Sverige, alltså jag har sett på Instagram. Mm. Alltså, yes, vi spelar ikväll. Ja, det är något som pågår. Mot Österrike ikväll. Okej, för jag hörde, jag bara, är det vi? Är det var ju precis. EM-kval. Det är EM-kval. Yes. Och vi kommer vinna med 3-1. Superviktig match ikväll. Jag fattar, men det går inte så bra för Sveriges herrar. Ikväll. Det beror på hur det går ikväll. Det avgör jättemycket. Det är vägskäl ikväll kan man säga. Men okej. Okay. Men se någon match här en match att se. För det är kniv mot strupen. Det är kniv mot strupen. Nej. Mm. Ah, fast vi torskar. Sälj in det här. Ja, de ska in. Ja, det. Ja. Och när är det EM? Nästa sommar 2024. I Tyskland. Åh, oh, sexigt. Mm. Mm. Alltså Bundesliga känns sexigt. Ja, det är bra. Frågar, kul att Robin. Ja. Alltså det känns ju, ja. Alltså det känns som att spela riktiga män där. Ja, det gör. Fan vad glad jag blev. Kom tillbaks. Ja, men förlåt. Ja, nej, men... Jag vill att Bayern München ska vinna alla UEFA. Ja, det är synd att du valde just dem, men jag förstår ju sak. Det är min... Men jag vet ju inte skillnad. Jag vet, nej, det är det enda laget jag vill. Vet du vad deras landslag heter? Nej. Die Mannschaft. Vad är det? Ja, det manskapet blir det. Mm. Ah. Manskapet. Ja. Det är så tyst på något sätt. Ja. Det är... Vad heter dam? Är det... Oh. Fräulein. Eller är det bara det Frauenmannschaft? Eller? Fan, det ringer, jag kommer inte ihåg. Ah, ja, så kan det vara. Okej, men det är Tyskland i alla fall. Mm. Jag fattar. Mm. Okej, men hoppas det går bra. Verkligen. Ja, men så EMA vill vara med i. Det är nära Tyskland. Oh. Åka tåg funkar skitbra. Är det några... Ja, okej. Okay. Jag fattar. Så det var därför den där bilden på Fredrik Ljungberg. Han är där och peppar dem, eller? Ja, precis. Hänger lite grann. Nere i vin och peppar upp dem. Det där var ju inte med här på Friends. Liksom, ja, att inför avresan, tror jag. Jag fattar. Okej. Okay. Hur var det att vara med i ett fotbollssammanhang då? Men vet du, det var ganska mysigt. Mm. Alltså, det var inte alls lika... Buffligt. Nej, det var mysigt. Ja. Robin har ju den effekten på både mig och Mikael. Ja, verkligen. Så att det är därför. Super. Annars är jag och Myggan i synnerhet är väldigt buffliga annars. Nej. Men ja, det var jag gav dig en komplimang. Ja, jag är jätteglad. Men jag håller inte med om att ni är buffliga. Så jag bara formulera det på rätt sätt. Jaha, okej. Okay. Annars gillar ju inte Robin att få komplimanger. Nej, men det är jobbigt. Ja. Jag fattar. Mm. Ja. Han är en av Sveriges absolut bästa stand-up. Sluta nu. Ja. Nu måste vi gå. Du, så här. Vi finns också hemma på dobb.tv. Så ni kan gå in där. Och allt material som finns hemma hos oss på Dobb kan ni fylla timmarna med mellan alla tider på dygnet. Förutom mellan 9 och 7 eller... Ja, vad det nu är. Eller 9-7, det är ju det. Alltså, jag ska kolla på era Quizaleta-matcher i Portofino. Ja, det är min plan. Det känns som en bra strand. Ja, Quizaleta är ju igång nu och en ny säsong där vi möts. Jättekul. Men det är inte den här veckan, tror jag. Så det är vårt frågesportprogram. Så att om du gillar Alla mot alla till exempel. Så jag är besatt av Alla mot alla. Som fast i sportsammanhang, fast lite billigare produktion.
Aha, alltså på tvn? Ja, du kan få upp den på tv om du vill. Det går okej, du menar, jag fattar. Mm. Och sen så kan du gå in och prenumerera på vår YouTube-kanal. Fler vi blir så får ni, blir vi glada och ni får notiser när vi är igång. Och snart kommer Fabbe sitta här med sin Woody. Vi är nära nu. Nu är vi nära. Ja. Här ska vi ro i land. Ja, innan året är slut. Så är det sagt. Och imorgon är vi åter tillbaka. Då sitter jag här med Per. Mm. Elsa. Mm. Jag kommer också. Du också här. Mm. Då är det Elsa som är out. Eller du? Nej, vi blir fyra. Vad kul! Mm. Fan vad roligt. Yeah. Och du kan få köra lite Norge-hat. Jag tror vi ska göra det, för Per hatar ju Norge. Finns det lite Sverige-fira också? Vi ska fira Sverige och hata på Norge. De spelar ju också mot Cypern. Håller på Cypern. Mm. Viktigt att kolla på Cypern Norge också om du kan. Och där håller du på Cypern. Givetvis. Bra. Håller jag på Cypern. Du är välkommen tillbaka. Det här var roligt. Tack. Och hälsa din lillebror där att du gjorde succé. Jag ska göra det. Ja. Och ja, vi håller på med en playlist. Spotify-listan. Ja. Måste jag säga den högt? Ja, bara dra en låt. Gud, så här, bara första låten som du känner. Vänta, okej. Okej, vet ni vad? Det är den mest spelade låten för mig just nu på min Spotify-lista. Det är en remix av La Isla Bonita med Madonna. Mm-hmm. Så, det ska bli min sommarlåt. Vad bra! Den känns sexy. Ja, bra. Ja. La Isla Bonita. Runt av San Pedro. Exakt. Ja, exakt. Fan, vi inledde med att sjunga. Och avslutade med att sjunga. Snacka om att gå varvet runt. Nu blir det kristall. Nu blir det. Ja, sitta och putsa den. Hämta lite priser. Jajamensan. Och dricka champagne. Hej då! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset. Betting online och i butik.